Ta med! Det är gubben! Är det bra eller? Ja, det är bra. Det är bra som fan. Det är dags att spränga ikväll. Du, Stureplan, det är fredag. Fredag. Och vet du vad konungen kan trolla fram? Mer har du. Inte en, utan två! Sådär ja. Ska vi knäppa den här? Ska vi göra det här? Kör jag för fan. Let's go, kom. Vi ska då möta upp Linus nu. Och jag tänker hårt ikväll. Hårt? Spybar. Jag gillar hur du tänker. Ja, jag gillar hur du tänker. Men bror, är du helt säker på att vi kommer in då? På Spybar? Ja. 100%. Jag var där förra helgen. Jag tror vakten, han borde känna igen mig. Jag känner mig en jävla kotte på Stureplan för att nämna det också. Så det borde inte vara problem. Säng, ta en sista klunk. Okej. Vi kan inte kliva in med bärsen. Ställ den här för fan. Ställ den, kom. Okay. Kliv över. Kom. Limpa, my man! My man! What's poppin'? Det är bra, mår du grabbar? Är ni taggade eller? Det är fredag! Jag mår bra, är det lite alkohol i blodet? Kom igen! Kör vi! Tjena! Tjena! Vi tänkte kliva in här på Spybar ikväll då. Jag har ingen lek. En lek? Det är alltså, helt jävla tomt. Är du på Stureplan? Nej men alltså det är... Hur gammal ska du vara? 18. Nej, skärp dig för fan. Jag tänker så här, det är fler som har läggen inte. Det borde väl jämna upp stämningen lite. Tyvärr, alltså, du vet, det är hårda regler. Alltså. Okej, men jag tror personen som har det stället vill att vi ska vara här. För alltså det är... Vi kommer springa det. Säger jag nej, då är det nej. Men kan du ringa ett samtal och kolla i alla fall? Fick inte bra jobbet på grund av er. Jag har ingen lägg. Fan i helvete, grabbar. Kan... Vi säger så här, vilken tid slutar du ditt skift? 5:30. Kom upp vid 3. Kom upp och festa lite med oss. Jag får höra det varje helg. Jag vet inte om det är... Där! Nu fick du där har vi läget! Alltså jag ber om ursäkt, det är fullt alltså. Det är fullt idag. Kan du snälla, kolla med någon? Alltså vi bordar, vi... Vi är för att spränga, kom igen nu. Jag har 3 stycken här som jag behöver din bedömning. Hur många sa att de var? 3 stycken. 3? Ja. Det är fan löningsfredag, det kommer tungt tryck ikväll alltså. Kan du komma ner? Ja, men vi gör så här, jag kommer ner och säljer på mitt bord, så får vi in dem på den vägen. Ja. Ja, prima gubben, ses där nere. Tjena, tja, Samuel, tja, Linus, tja, gubben. Vi är för att spränga, kom igen gubben. Tjena. Ja, ni borde ikväll? Ja, exakt. Ja. Det beror på vad det kostar. Vi vill egentligen bara komma in här. Ja, men jag har ett bord kvar, det är 25 lax. 25? 25 papp är det bordet jag har kvar. Det är jävla tryckt uppe just nu kan jag säga. Och hur mycket blir det per person? 25 delar på 3. Alltså, det är typ... Det är 8 bananer tror jag. Finns det inget, kan vi ta det för 15 eller? Nej. Hur många som helst som har det där bordet ikväll. Det är 25 eller ingenting. Cool, du vill ju spränga. Jag är beredd på att spränga alltså. Du är det? Jag är beredd på att spränga. Ja, och ni andra då, vad tycker ni? Kan inte lämna grabben utanför det här? Ja. Alltså, inte sjukt. Kom igen då grabbar, vi måste spränga. Nej, inte 25 bananas. Det är... Har du inget annat? Ja. Okej, men grabbar, vi kan se så här då. Ni kommer in. Då ska ni ställa er i baren och visa vad ni går för. Ja. Vad händer sen då? Nej, men ni ställer er i baren och gör lite cocktails. Så får vi se därefter. Mm. Och sen därefter spränga. Kanske ni får bila er. Men vi får se hur det går. Vi det är det erbjudandet jag har. Ja, vi köper. Vi köper. Vi köper. Vi köper. Vi köper. Härligt. Det var att kliva in. Välkomna. Tack. Det här blir så jävla bra. Majshop. Han är lugn, han är med oss. Gubben, lugna ner här. Jag ska bara kika en grej. Fan, jag ska på fotboll. Om du lugnar ner, då tar jag lösa här. Fan, han är ju förra helgen också. Alltså, det är minst 1,80 för att kliva in här för att du är själv på spyan. Minst 1,80. Ja, men det är nog fredag så jag tänker att jag kan se mellan ögonen idag. Så kan du chilla upp dem med dina vänner. Ja, kom nu grabbar för fan.
grabbar, kom in här. Ni hade ju inte råd med bordet att betala, så nu kommer ni få jobba istället. Och ni som inte vet vart vi är någonstans, vi är på hjärtat av Stureplan. Det är den mest exklusiva nattklubben, det är Spybar. Det är här du hänger om du är antingen influencer, jävligt rik eller snygg. Men bara välkomna alla. Är vi någonting av det som du precis nämnde eller? Ni hade ju inte råd med bordet då. Ja, okej, just det. Men jag vill bara välkomna alla. Jag tänker att vi faktiskt ska börja med en fördrink. Ett glas. Ni vet ju att när man är på Stureplan då dricker man ju lite av det fina. Så jag har faktiskt plockat med mig det här hemifrån då, så att säga. Jag har ju 17 flaskor hemma. Okej. Okay. Det där vet jag hur det smakar. Du vet, är den bra eller? Ja, men det är fint. Det är måndagmånen. Ja, det där är också en bra årgång, ser jag. Vad är det för årgång på den där? Det här är 2012. Det är ganska billigt faktiskt, men... Du förtjänar det bättre. Jag tänker att det är ändå ni som ska dricka här. Ja. Det här, grabbar. Och ni vet, när man minglar, grabbar. Då häller man inte upp hela vägen, utan det är bara så här lite fall. Okej. Kom här, Aron. Den här känner jag. Mm. Ja. Så där då, grabbar. Då får vi skåla. Då skålar vi. Då skålar vi allihop skåla för det här. Ja, skål. Skål för fan. Och då, första glaset alltid, grabbar. Du rör runt så här. Och så skickar du ner i vasken. Du vaskar det. Det är då rikemans diskmaskin där. Man måste alltid tvätta ut glaset. Så du ska slänga ut det? Det står ju vem som helst. Du vaskar ner rätt i vasken. Mm. Plus poäng om du är över klockan då. Jag har ingen klocka på mig. Ja, då är det... Sådär ja. Åh jävlar, du kör på watchen alltså. Ja, så kör vi lite. Åh shit. Och här grabbar, nu är det andra glaset man häller upp. Men tackar. Tackar där. Nu känner jag. Nu känner jag. Ja, det luktar lite bättre. Nu känner jag att glaset har blivit rent. Ja, nu är det rent. Ja, nu är det grabbar. Nu skålar vi. Skål. Sådär, ja. Tack som fan. Sådär, ja. Tackar för det här. Kör vi igång här. Lika gott varje gång. Så jävla skrott det här. Oh. Ni känner bubblorna. Ja, det är bubblorna, det är det. Ja. Jävla fint det här alltså. Men jag tror ju rent spontant att vi gör det här bättre. Ja, men absolut. Ja, utan, det är fan alltså. Det gör det. Ser ut som den här killen har druckit fina dompor i sitt liv. Okej, grabbar. Jag har ju också sett när ni har gjort det här innan. Ni var ju på Söder och höll på att fixa och trixa. Det var nice det faktiskt, det var nice. Ja. Men så här kommer vi vara till då, grabbar. Nu kommer inte du la på med massa juice och sånt. Utan det är mer klassiska grejer vi kommer göra. Sånt som man dricker. När man har pengar. Ja. Ni undrar säkert vad ni tävlar om idag. Det är inte mindre än en... Ni vet vad man... När man är på Stureplan. Du är det såklart. Skottdjur. Man är... Okej. Vad har man här? Vad jävlar. Oh shit. Ta så här. Oj, en blå tracka. Oj. Så bara... Så måste man alltid se till att den är färsk och bra. Så då gör man det med ett slick. Och så gör vi varvet runt här. Åh för fan. Ta ett slick. Måste jag göra det? Ta ett slick bara. Ska du jobba på spyan och ta ett slick bara. Är det verkligen så hälsosamt? Du tar ett slick om du ska jobba på Spybar. Det är så här man gör på Stureplan. Så skickar vi varvet runt. För fan. Oh. Bra. Mm. Den var snygg. Det var bra. Uff, den där känner man igen. Jävlar! Bra slick. Okej. Ni känner salten, ni känner sötman. Så det är den där jävla vi tar om. Det är där ni tar om idag och den där är från Costa Rica och kostar 7000 kronor. All right. Ja, det var bra. Så är det dyr som fan. Och till det så vill jag bara säga välkommen till ny edition här. Det är Stureplan, det är Spybar. Och nu kör vi igång det här jävla kalaset. Vi är på Spybar och grabbarna, de har ju kört några editions innan. Men vi kommer göra lite mer klassiska cocktails idag. Men vi kommer göra någonting som var jävligt populärt den här sommaren. Och det var då Pornstar Martini. Så det vi kommer använda till det är 5 centiliter vaniljvodka. Och så kommer vi ha 3 centiliter sockerlag. Och så kommer vi ha 3 centiliter av våran ekologiska då hembryggda citronjuice. Som vi kommer köra med. Med det här så kommer vi ha sån här passionsfrukt. Och det vi vill ha då i själva drinken. Man tar då... En så här öppnar och så gräver vi ut de här grejerna. För att det är en massa gott med smaker och sånt som kommer från här. Så kör vi då en hel in i shaken. Och till glaset så kommer vi använda ett kuba. Och den här då, grabbar. Den här är bara att skaka. Man vill inte få med de här kärnorna när man ska dricka den här drinken. Så då gör vi så här, för att skopa upp alla de kärnorna. Och som garnityr på det här så ska vi köra en halv sån här. Som vi bara lägger
rätt i drinken. Grejen med den här drinken då, det är att man får en shot med av lite mousserande. Som man då antingen kan välja att ta som en shot rakt av eller att hälla i drinken. Det är många som gör på olika sätt. Det är inget som är rätt och det är inget som är fel. Man gör exakt hur man vill. Och här, mina vänner, så har vi en pornstar martini. Välkommen, välkommen. Vet du vad? Det luktar lite hummer om dig. Det gör det va? Ja. Men jag har ett nytt handslag så kom hit igen. Fram med tassarna. Ska vi se, ska vi... Där någonstans, nu är vi i varandra där. Ja. Ja, trevligt, trevligt, trevligt. Välkommen till Spybar. Tack så fan. Du är på Stureplan. Mm. Du har upgradat upp dig lite, varit med de stora hajarna nu. Det vi kommer göra, en ganska populär drink som var i somras. Bland damerna. Bland damerna? Ja, bland damerna. Kan lukta lite. Okej, okay. Tropical vibes. Tropical vibes. Ja. En pornstar martini. Oh, låter snuskigt. Så det du har framför dig, det är det som ska användas. Just det. Och så är det bara köra. Okej, okay. Vi har en skakare. Då antar jag att den ska användas. Vi har den här, då antar jag att den ska användas också. Frågan är bara, det här är sockerlag. Ja, men det vet jag. Jag är inte dum i huvudet. Jag kan tänka mig rent spontanitet här. Att, varför är den här här? Den här tror jag inte att man ska skaka. För det är ju kolsyrat. Och det vet ju alla vad som har hänt när jag har skakat det. Så jag kommer faktiskt börja med att hälla upp den här i en liten shotelelle. Sådär. Sen vet jag inte om det är för mycket eller för lite. Vi kör sådär. Aha, okej. Okay. Just det. Den ska vara vid sidan om där. Jag har lite... För mycket där kanske så. Ja men någonting i den sidan. Jag gillar basket. Ja det är snyggt det här. Ja, tack som fan. Det jag kommer köra då, det är då att vi ska... Den ska ligga så. Jag var nära på faktiskt att slänga ner den här. Men det kommer vi inte göra, absolut inte. Vi kör då helt enkelt. Hur många centiliter är det här? En trea va? Nu ska vi se. Ja men det är en trea. Vi kör en trea av vodka vanilj. Åh jävlar, det doftar gott den här rackan ska du veta. Och så kör vi lite... Citrus. Ah, nej. Nu är vi på Spybar, Samuel. Det är lite fin här. Man håller inte på och häller rakt in. Du har en jigger där som du använder så du får bra med centiliter här. Då får du tänka på att det står någon rik kille här och beställer av dig. Och han vill ju ha kvalitet. Och det där är inte kvalitet. Nej, jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Sockerlag. Nej, men vad sa jag precis? Vi kör en tre... Alltså, nej, det är en tvåa sockerlag. Det är trea vodka, tvåa sockerlag och citron, det vet vi inte för det kör du bara handsfree. Ja, exakt. Ja, okay. Jag vet faktiskt inte riktigt vad jag ska göra mer än det där. Så nu kommer jag shake it, ja, helt enkelt. Ja. Och så hoppas jag att det händer någonting här. Ja men det är bra. Hur fan är din gul? Är du helt jävla ärligt? Har du haft i proseccon i drinken? Vänta, jag har dum i huvudet här nu. Sluta ha den minen, jag förstår inte. Jag sitter och funderar om jag ska sparka. Jag förstår inte. Nej, Rui. Okej. Om du tänker dig, allt du har där framme ska du använda. Yes, exakt. Yes. Den här fattar just, den ska ligga och dingla i sjön. Exakt. Ja, precis. Men hur fan har du... Okej, så den adderar du bort. Ja. Ja. Vad mer finns? Sockerlag, vodka och citron. Ja. Det är det, eller? Finns det någonting mer där? Eller känner du det helt klart? Finns det någonting som ligger där? Ja, det är den här. Ja. Jaha! Eller vadå? Och nästa gång du häller upp, då använder du fan de här. Då. Ja, men vet du vad? Det där låg inte på bordet, din dumma men stjärt. Men du, hur många gånger har du gjort det här nu? Ja. Okay. Hur många gånger har du gjort det här? Okej, men vänta, då gör vi om det här då. Vänta, vi kör så här. Ja, men vad fan. Men vadå? Så den här pressar vi då ut. Jag kör en halva idag, tänker jag. Så. Mm. Och sen, ser lite ut. Frågan är om vi kör lite mer sockerlag. Vi kör en etta på det. Bam! Och sen kan vi dra en skakning på den. Ja. Nu är det lite colors. Det här är lite... Alltså, vad fan? Det kom från drinken. Men om du dricker med sugrör så tror jag du inte kommer få frönen. Hur ska du inte få frön om du tar med sugrör? För jävla kniv, jävla. Varför skär jag den som ett ägg? Ja, men det här var typ... där har du min drink. Och jag hoppas att den är okej. Jag säger inte att den är bra. Den är... Det är lite skillnad. Hade du betalat 180 för det här? Nej, det hade inte jag heller. Ja, Samuel. Pornstar Martini. Det ser ut som att någon har spytt i drinken då. Själva grejen är att du skulle ju... Det låg ju en hel och en halv. Ja. Det är för att du ska använda en hel... I drinken. Och den halva här uppifrån.
Och sen måtten där, det var ju du lite... Du ska ju veta det. Allt som låg framme. Och måtten var ju lite fel. Det enda du hade rätt på egentligen, det var ju den här. Ja. Men det var väl ingen jävla järnfysik det där. Då får man ju hur mycket kärnor som helst. Ja, kör nu. Men du, ja, ja. Mm. Det var inte någonting att hänga i granen. Nej, och något annat. Du skakar inte med is. Just det fan, is. Den är ju kokhett. Det är som att du tagit en bärs och ställt den ut i solen i 17 timmar. Ja, du fick ett frön. Men ja, det var inte så illa. Men det här var vedervärdigt. Om du ska jobba på spian, då måste du steppa upp. Ja. Ja, men tjena, Kasper. Tjena, Von Cornelis, va? Ja, ja, precis. Von Cornelis där, ja. Yes. Det du kommer fyra dagar om, det är en pornstar martini. En pornstar martini. Så det är egentligen bara att köra igång. Ja, men jag ser ju att det är en redan väldigt äcklig och... Ja, den allt, här allt som är här framme ska du använda. Får jag... Ska jag allt som är här framme ska användas. Ja, men det förstår jag. Ja. Men kanske lite hygieniskt. Den här är ju ganska vidrig, tänker jag. Det vi börjar med... Det är egentligen att vi kör i lite is och sådär. Prata om hygien, va? Hygien? Ja, vad fan, bror. Lite så hygieniskt då. Skopa upp is. Skopa upp is. Ja, tänker att den kanske är lite smutsig. Här ser du, här har vi en skopa där. Kanske bra om man säger det. Ja, en pornstar, det låter ju jävligt smexig drink. Vet du vad? Nu, låter lite slirigt. Säger att det här är ju fan spriten, så det kanske inte vi borde börja med. Vet du, vi börjar med basen där. Viktigt, va? Eller vet du vad? Skitsamma. Så, i där. Och Micke? Vi kör en tvåa där. Mm. Och sen efter det så kör vi... Egentligen så vill man ju gärna börja med de dyra produkterna först. Så kanske bäst om jag hade tagit spriten sist. Men... Sockerlag, det är väl inte så dyrt? Nej, sockerlag är inte så dyrt. Men jag menar bara, kanske man skulle kört... vad är det här nu? Absolut vodkan sist, liksom. Men jag tänker vi kör jämna delar. Citronjuice och sockerlager. Så du kör två, två, två? Ja. Ja. Men sen, jag vet ju, Kasperun jag är och sen är vi fan... Ser vart vi är? Här gillar vi starka grejer. Starka drinkar, så vi kör lite till här. Vi kör en halva till där. Så. Ah! Ah! Så. Jag tänker att vi ska double straina den här. Ska vi se hur det här går. Tänker jag ställa det här där under tiden. Ja. Fan, det känns bra, Kasper. Det är länge sedan det kändes så här bra faktiskt. Det är så? Ja, så vi. Den där. Det här är min bas. Det är din som står där. Varför är din så orange? Varför är den orange, Kasper? Nej! Har jag missat något? Ja, nej! Ja, vet du vad? Fan, varför händer det här hela tiden? Varför händer det här? Alltså, jag har använt allt som finns på bordet? Sockerlager. Alltså, vad jag missar? Vad fan? Jag fattar inte. Allt, du har använt allt som finns där framme. Men kunde du ha använt den här i shaken? Allt. Vad är allt? Nu. Så. Vi löser det här lite stressat här. Du tycker det är trevligt då? Men det är så jävla vackert. Du tycker det är trevligt att servera en massa kärnor till folk? Ja, men det är lite crunch liksom. Mina damer och herrar, här har vi en pornstar martini. Jag tänker att vi måste sätta en standard här och se över här lite kärnor. Tänker jag kan också bjuda på lite kärnor här. Grejen är då, du ska ta allt och skicka ner det i drinken. Ja! Och skaka. Ja, ja, jag tänkte det. Du lyckades i alla fall med en sak och det var ju hälla upp den där. Ja, ja, men vad bra. Vill du att jag kör ner den där i shaken? Nej. Och kör? Jag nej. Kan alltså... Nej, jag allt går, men då kommer det kosta liksom. Nej, jag hade inte betalat då 170 kronor för det här. Ja. Även fast vi är på spian. Mm. Det ser ut som hela havet stormar i den här drinken då. Fan vad nice. Det var en kärna där. Det smakar ingenting. Nej, det smakar inget. Det smakar ingenting. Nej, okej. Okay. Blank smak så att säga. Väldigt plant. Okej, okej. Då har vi som att dricka vatten och då snackar jag inte Fiji-vatten utan vanligt nej, kranvatten. Så inga bra grejer? Den här kan man ju hälla i om man vill. Men, ja. Men du gör inte det? Nej. Nej. Om du ska jobba på spien då får du steppa upp lite. Jag förstår. Jag förstår. Om du ska bolla jobbet. Men du är här, gubben. Iväg med dig. Välkommen in. Okej, tack. Välkommen in. All right. Yes. Kul att vara tillbaka. Det var fan länge sedan. Ja, kul att ha dig här. Ja, underbart. Nu är du spybar. Mm. Då är det ganska hög press. Mm. Det är styrplan så att sagt. Hjärtat har styrplan. Ja, men det känner man. Det här är alla kändisar, influencer hänger. Mm. Pornstar Martini. Okay. Det är vad vi kommer göra. Så här ser den ut. Okej. Okay. Och det du har framför dig, det är det du ska använda. Så det är väl bara att köra igenom. Berätta hur du tänker. Jag ser extremt många ingredienser framför mig. Rolig liten grogg du har börjat med här, Kasper. Men jag tänker väl att vi börjar med lite is. Och så kör vi såklart med skeden. Man vill inte skita ner här. Sen tänker jag väl rent spontant att vi tar lite vodka. Ja, men vi kör typ en fyra där. Kör en sexa. Sexa vodka. Ja. Sen tänker jag att det ska ju vara lite sockerlag där också. Så vi kör typ en... Lapp. Ha? Vi är på spybar här. Ja.
Och då ska det ju vara fint. Ja, just det. Då kör vi en. Vi kör en tvåa sockerlager. En tvåa socker. Ja. Ja, men vi kör nog lite passionfrukt här, tror jag. Seg där. Jag har inte slipat den. Nej. Jag kände det. Ja. Kände det. Nej, ska jag inte bada ner det där, tror jag. Lite citron. Ja. Vi kör en etta. En etta citron. Så där, så tar vi väl och shakar här, tror jag. Mm. Det är bra. Då tar vi och strainar den här jäveln. Oj, den här såg inte så konung ut faktiskt. Ah, ja. Så får det vara. Men det kan inte alltid bli jättebra. Så kör vi lite garnityr där. Vi skickar ner den här i bollhavet. Och så ser jag ett shotglas här. Så tar vi lite prosecco där. Så där då. Här har du den, Kasper. Men jag förstår inte var färgen kommer ifrån. Pornstar Martin här, alla Linus då. Mm. Du var väldigt nära. Jag trodde du skulle sätta en. När du började skära upp den där och sa att den ska ner i shaken. Den ska det alltså? Den ska ner i shaken. Det är så du får färgen. Helvete, okej. Okay. Ja, det här var ju... Ja, färgen är ju lite gles. Ja, den är ju väldigt gles. Ja. Det ser ut som kranvatten och sen så har man bara slängt ner någonting för att få färg liksom. Men... Ja, men sen samtidigt, du får ju tänka det är lite mörkt här, hög musik. Det ska vara lite tryck i den. Du tänker inte så mycket på hur den ser ut, tror jag. Så att, nej, men du vill ändå... Ja, får vi se smakerna. Ja, ja. Ja, men jag hoppas att det blir bra med måtten i alla fall. Mm. Var lite stark, lite ja, pang i den. Ja, men jag tänkte det var ändå en sexa. Ja. Kanske kunde haft en fyra, men... Ja. Nej, men jag är nöjd ändå. Ja, det hade inte jag varit. Nej, okej. Okay. Nej, jag har inget att säga än att gå ut härifrån. Tack då. Tjena Kasper. Hello man. Boys. Första drinken avklarad. Pornstar Martini. Yes. Och vi är ju Samuels då. Längst här. Vad fan har du gjort det där? Ja, det är jag. Det är jag. Om vi byter plats här. Om vi byter plats på er. Så det blir rätt ordning. Ja, liksom. Så det är rätt ordning. Okay. Så har vi Samuels längst fram. Så har vi Cornelis. Och så har vi Linus. Den där är ju sjuk. Det är lika blek ju. Alltså det är tre olika drinkar. Och här har vi min. Jag kan ju säga att den här, den har inte sett solen på 38 år. Och de där två, Samuel ser ut som att de har spytt i den. Och Cornelis, det vet jag inte vad det är. Det är kärnor i allting. Ja. Jag tänker så här, boys. Ni ska få ta en sip av den här. Och sen ska vi smaka på våra egna, eller? Ja. Ja, okej. Okay. Jag vet. Ja, den här var fan god alltså. Det var nice. Ja, den här var god. Ja. Smakar. Jävlar. Man kan också göra så här att man häller ner shotten. Sådär, ja. Ja, så får man lite kolsyra på det. Mm, och ta en sip. Ta den, den var god där med. Jag gillar mer sådär. Den var lite godare, faktiskt. Mm. Mm. Nej, det smakar fan sodastreamat. Det var inte jättegott. Det var inte jättegott. Vill jag jättegärna att ni tar en sip av er egna. Okej. Okay. Fan, kingen! Oh! Stark jävel. Oh! Jag får gåshud. Min smakar bara juice. Ja, men du har inte så mycket sprit i din. Ska jag vara helt ärlig, alltså, det var mycket vanilj. Ja. Den var inte äcklig, men... Nej, eller hur? Men den här är bra. Om du säger något annat... Fast nu var du min farrätt lik... Nej. Ta du så glasögonen så ser du färgskillnaden. Åh, så är det bra, eller hur? Hej! Det är väldigt svårt att se vem som var sämst här, för ni alla var ju sämst. Det var ingen som var bra. Nej, ni alla gjorde ju fel moment. Samuel, han glömde ju skaka med is. Och alla ni andra, ni glömde ju att lägga in själva passionsfrukten i drinken. Ja. Mm. Men okej, vem var närmst? För vem som var närmst? Det var Linus, men han skulle precis lägga in den i shaken. Du kan ju fan inte säga att nej, men, gud, men det är bara lite färg men, egentligen. Men alltså. Det ni har gjort, det är att ni har serverat den och så har ni tagit den och bara smashat in skiten. Ja, det är ju fräscht. Framför gästerna. Ja, säg nu. Vem är bra och vem är inte bra? Alltså, ingen var ju bra. Nej. Alltså, det är så fast. Ingen var bra. Jag tror inte någon kommer få poäng den här rundan. Alltså, nu måste vi ha krav. Det är spyboard. Nej, det är spyboard. Det måste vara krav nu. Inte ens allt krav. Måste vara... Nej, men, bror. Det ser ut som du har stampat ner en passionfrukt där. Mm. Så nästa runda ska det vara fan i min skärpning. Ja. Alltså någon jävla måtta får det vara här. Vi är inte på Medis kök och bar längre och dricker en öl för 39 kronor som någon har pissat i liksom. Utan nu är vi på Stureplan. All right. Mm. Ja. Ja, vi har förstått nu, Kasper. Mm. Bra. Ja. Sjukt. Okej, som ni såg så var grabbarna helt jävla värdelösa, även fast det är ändå press nu, vi är på Spyboy liksom. Men vi kommer göra, som sagt, klassiska cocktails. Ni som har sett James Bond, vi kommer göra en dry martini. Så vi börjar då med att isa glaset ordentligt.
Man kan använda vodka, men vi kommer köra gin. För att jag tycker själv att det blir godare så. Då kör vi 5 centiliter gin. Och så kommer vi köra på torr vermouth. Och det här behöver man inte mycket av, utan vi kommer gasa bara 1 centiliter av det här. James Bond, han säger alltid att han har en skakad, men vi kommer röra en. Så ska man bara röra en. Ah, där skickar vi in där till Angiola. Det var ju hemlandet nyss i Grekland och han plockade lite egna oliver därifrån. Så det här är de mest exklusiva oliverna man kan få ute på gårdarna där. Och det kommer vi använda som garnityr. Så där, en dry martini. Jag vill bara be om ursäkt för tidigare rundan. Inga problem. Det kommer inte hända igen. Ja, jag har starkt förtroende på er grabbar. Ja, det är kul att höra. Ni är till höger där, ja. Där ja, exakt. Där har vi den. All right, kingen. Du har säkert sett James Bond-filmerna. Ja. Och det är alltid en drink där som han beställer. Vad är det? Bloody Mary. Dry Martini. Ja, exakt. Så heter den. Och det är vad vi kommer göra nu. Så nu vill jag Samuel. Vad fan är det här? Det är ett exklusivt rörgras från nordöstra Sibirien som bara finns 3 i världen av. Okej. Okay. Det har vi köpt in hit då. Men Samuel, så här ligger till. Nu vill jag att du föreställer dig framför dig. Du är i baren. Ja. Det är en full nattklubb. Ja. Det är fullt med människor. Hasse Aro kliver fram till dig och beställer en dry martini. Åh, fy fan du. Så nu får du tänka på vart det är. Hasse Aro, han kliver fram. Det är efterlyst liksom. Han beställer en dry martini. Yes, yes, yes. Och det är bara framför dig. Det är det du ska använda. Ja, ja, exakt. Ja, men du vet vad? Vi fixar det här. Okej. All right. Den är stark den här jäveln. Det kan ju... Så den här franska rackern är ju på hela 18 prolle. Jag har ju en känsla av att det är det här som är hela drinken. Uff, okej. Okay. Den luktar ju lite oliver. Jag kommer faktiskt köra en 5 av den här. Och sen så vill vi då självklart ha en kall drink den här gången. Eller? Ja, men det är alltid... Nu är jag rädd att det blir lite vattnigt där kanske, men det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Ginen ska man ta lite lugnt med, lite piano, du vet. Han kanske gillar piano, det är jag med. Men, vi kör en 3 av ginen helt enkelt. Mm. De här oliverna då, de har ju handplockat själv när jag var nere i Grekland. Jaha, okej, okay, nice. Det mest exklusiva du kan få tag i. Är det grekiska eller? Ja, det är grekiska. Ja. Sen så har jag bara en liten känsla av att den här då... ska liksom blandas runt. Jag får gåshud. Nej, men vad fan? Nej. Så. Här, Kasper, har du min drink. Om vi jämför det med Kaspers så är den... Min är lite gulare bara. Lite gulare. Jag tror jag hade lite för mycket av den här i. Jag använde en 5 här. Jag tror jag ska haft en 3 av båda. Helt ärligt. Jag använde 5 och 3. Det var nog fel. Men det kan nog vara det. Men annars så tycker jag inte att det är... Vad vilken jävla sting det var det. Hej då. Alltså min mun kommer så här... sugas in. Ja, jag kan ju säga att Hasaro, han hade inte varit nöjd efter det. Han hade ju haft Samuel med på efterlyst och jagat han för vem som gjort den här drinken. Aj, fy fan, vad här kommer vidrigt. Vad fan? Aj, fy fan. Då tar vi nästa deltagare. Oj, oj, oj. Vad i helvete är det här? Dry martini är vad du kommer få göra. Fy fan, äckligt. Dry martini. Är det här din? Yes. Får du ta en slurk? Kan du få ta en slurk? Alltså, okej. Okay. Det här luktar gammal sur gubbe. Ja, men det är väl mest gubbar som dricker sånt. Nej. Vad gör du? Det här kan inte vara en drink. Är det en drink på riktigt? Ja, nej. Det är den mest kända drinken från James Bond. Han beställer alltid det. Okej, ska den vara shaken eller stirred eller vad det som händer? Ja, men allt liksom? Som är framför ska du använda. Okej, så då är det ju, den ska vara stirred då, liksom. Det kan jag tänka mig i alla fall. Så då kör vi sådär. Fyller den här jäveln med is, tänker jag direkt. Åh, fy fan, det där smakar verkligen. Alltså, någonting som jag inte kan säga på YouTube, liksom. Uff. Ja, men du får tänka nu att det är... Fy fan, Kasper. Sånt där gillar rika gubbar. Nej, men rika. Fy fan, då blir jag... Eller, alltså, nu pappa betalar liksom. Jag tänker så här främst att vi har isen där, viktigast. Jag tänker vi kör jämna delar. Jag kommer inte ens säga vad jag kör nu, för jag vet inte ens. 30.
se här. Ja, en trea. En trea. Och sen så kör vi en trea gin. Mm. Så vi kör jämna delar allting för alltså jag tänker balansera. Liksom. Men så här, säkra sidan först liksom. Mm. Sen om det är rätt eller fel, det får jag ju såklart höra sen av grabben här blev liksom så där. Men då är det inte så mycket mer än det. Oj, bra. Fel kork till fel flaska. Så då tänker jag så här, om man gör någonting så här. Det där känns ju faktiskt helt fantastiskt. Och då är ju frågan hur fan man ska göra det här. Varför är det så ljus? Och sen så kör vi en liten. Voilà, Casper Unia. Dry Martini här. En dry martini där, precis. Det var ju fel mått. Men vad fan? Eller var det nära? Var det nära i alla fall? Nej, skulle jag inte säga. Var det för mycket? Det var för mycket och för lite. Det var för mycket av en grej och för lite av en annan grej. Fyra. Två. Nej. Tvärtom. Nej. Då vet jag inte. Då får du säga. Femma gin. Oh! Och en. Så det här är en stark jävla. Ja, och en etta. Femma ett. Ja. Men det här kommer ju smaka kadaver. Fan vad är det? Ah. Okej, nu spelar jag över hela barnen här, men. Okej, den där smakar ju soptunna. Ja. Jag ryser hela kroppen. Jag känner så här håret på min rygg bara. Nej, fy fan. Ja, det där var jävligt äckligt. Tjenixen. Välkommen tillbaka. Tack, hoppas det kan bli lite bättre nu. Jag hoppas också att det kommer gå lite bättre. Vi får se. Mm. Men jag känner också från förra rundan kringen lite dåligt bedömt. Jag vet inte, jag tror att du har tagit in en jävla proffsbartender så här. Vi är liksom tre grabbar, hungriga killar, ute på Stureplan och ska festa. Så står vi här och du står och bedömer på såna här små saker. Ja, men om jag säger så här Linus. Om Bianca Ingrosso kommer fram till dig och beställer, då ska det ju vara 10 av 10, eller hur? Ja. Det ska vara magnifikt, fenomenabelt. Men om du går ut och tittar i spegeln, ser du ut som Bianca Ingrosso eller? Och då kan, om hon kanske kliver innanför dörrarna när som helst, det vet man inte. Nu serverar jag här. Vad fan är det här? Det här är en dyrt rörglas från nordöstra Sibirien. Åh fan. Det finns bara tre i världen. Okay. Det du kommer få göra är en dry martini. Du har säkert sett James Bond-filmerna. Ja, men vad jag vet så han föredrar dem ju. Skakade. Ja. Exakt, men vi ska göra det som de gubbarna gillar. Rör. Ja, men då kör vi igång då. Då tänker jag att vi använder den här som ett slags mixerglas då. Vad jag vill minnas här faktiskt så börjar vi med att kyla glaset lite grann. Så att det blir kallt och gott sen när det ska förtäras så att säga. Ja, vi kan väl lika gärna kyla ner lite här i också. Sådär. Och så till ginnen. Då måste man ju ha lite grann. Tänker väl ändå att vi kör på en. Det är det här som är så jävla svårt med mått alltså. Det är det som spelar väldigt stor roll. Men jag tänker för att det ska bli en bra. Nej, men vi kör en, helt ärligt. Vi kör en femma. Kör en femma gin. Sen till den här vermouthen. Den är stark. Den vill man inte ha så. Fan, det här är gubbdricka alltså. Riktig gubbdricka. Vi kör en etta. Ett och en halva typ. Etta eller ett och en halva? Det är en ett och en halva. Okej, en ett och en halva. Ett och en halva. Och sen ska vi då röra om den lite grann så här. Och då när vi har kylt glaset, tar bort den sådär, en liten en strain han i. Har vi inga tandpetare? Nej, jobbar inte vi med här. Nej. Du vill inte ha stickor i drinken? Nej, just det. Ja. Och det här är handplockade oliver från Grekland. Ja, från ditt hemland. Mm. Underbart. Ja, jag kan inte göra så mycket annat så jag skulle väl säga här Casper, har tack. Du en dry martini. Tack. Jag behöver faktiskt inte smaka på den här. För att du vet att den smakar skit eller? Jag behöver inte smaka på den här, men jag tackar för dig. Och så tänker jag att jag summerar upp den här och mandar här. Men vad, du måste ju för fan ge lite respons. Dig. Skämtar du med mig? Tack. Ja, det var kul. Bra kritik. Trevligt boys, trevligt. Det är så jävla trevligt där. Ja. Jag kan väl säga att det gick lite bättre för vissa den här rundan. Ja. Och vissa var ju fortfarande på samma plan. Vilka var på samma plan då? Ja, det är ju du då, kingen. Det är ju du. Jag försöker verkligen. Jag kan säga att när jag tog din drink, eller smakade, så var det som att mina läppar sögs in i min mun för att det var så torrt. Det var som Sahara. Nu kör du halva flaskan vermouth eller? Det är den här som är King Kong. Ja, och fy fan vad vidrigt. Åh, fy fan. Jag tyckte den smakade. Ah, nej, ja. Vi är på studion, kör du, kingen.
Cornelis. Jag måste också testa lite. Smaka, tänk på grön oliv. Så, när så här lite kapis och... Ja. Ja, då. Ja, så hemskt var det faktiskt inte. Ja, men Samuel, du var ju på samma plan som förra rundan. Cornelis, du var väl lite bättre än förra gången. Du tänkte i alla fall att du ville balansera ut drinken där, att du skulle köra jämnt av allt. Ja, men precis. Det var ju inte helt rätt. Nej. Och Linus, varför jag inte behövde smaka din, det var för att din var nästan till 100% perfekt. Nej, du var nästan perfekt på måtten. Du var nästan perfekt på måtten. Det var den där lilla extra där som inte var. Ja, men det skulle vara en femma gin. Mm. Och så skulle det vara en etta. Men du hade ett och en halva. Fan. Ja, men det var, alltså det var pyttelite mer i liksom. Så det är därför jag kan säga att din var perfekt, Linus. Ja, men underbart. Jag trodde det var skitnegativt. Ja, det är bara... det hela. Går det? Är det hela? Nej, det är en klunk. Får man smaka av sin skapelse? Ja. Hur kan man vilja betala för det här? Hur fan kan man vilja betala för det? Nej, jag förstår inte om man kan vilja betala för din. Men jag hade nog kunnat betala för Linus. Är det Linus? Ja. Fy fan vad äckligt. Inte jättestor skillnad. Jag måste, var det någon annan som kylde glaset? Nej, det var bara Linus också. Vad du kylde glaset? Ja, men, det är fan nej, nej, nej. Kolla, man tar is i glaset. Jag kan vara, jag kan vara ärlig att jag... Jag glömde det också. Din jävla kille! Så jag slår mig. Linus är ju... Hörru! Typ B! Jag är nöjd den här rundan, så att jag kommer inte gå emot han. Ska du vara kvar på Spybar eller ska du ut härifrån? Ja, jag är kvar. Det beter dig. Fattar du? Ja. Men Linus, du vinner över den här omgången. Tack så mycket. Det känns faktiskt kul. Kul att se. Ja. Får tacka James Bond faktiskt. Det är, annars hade jag aldrig kunnat den här. Och ni andra, ni får väl ta och skärpa till er. Kom till min nivå, grabbar. Blir inga hummer för er ikväll. Tack Kasper. Tack. Som ni såg så Linus gjorde väldigt bra. Det vi kommer göra nu är en annan klassisk grej. Det är French 75. Så det vi kommer köra då, det är gin, en trea. Nej, en fyra kör vi på. Vi kör på en fyra gin här då. Och så kör vi på en trea socker. Och så kör vi på en trea citron. Ska skakas. Så ska den hällas upp. Man kan använda ett martiniglas också. Men vi kommer använda ett champagneglas här. Och den här, mina vänner, ska ju toppas upp med champagne. Men... vi kör på de dyra grejerna och inget billigt här inte. Ändå spybar vi på så att säga. Och det vet ni om. Så där mina vänner. French 75. Jag är trött på dig din jävla skit. Så här ligger till Kasper. Det känns som du har någonting emot mig. Även vad jag har gjort. Varför känner du så? Nej men så här kommer jag hit uppklädd. Ja. Det är man alltid när man är ja, här. Ja, okej, okay, absolut. Ja, ja. Det är en fredagkväll. Fan, kom igen. Mm. Vem har pissat ditt kaffe i morse? Ingen. Men Samuel, jag är så här. Ja. Jag går inte efter person, hur du är. Du kan vara världens helaste människa. Ja. Men jag går efter dina kunskaper. Ja, men det känns ganska personligt här. Du är inte så bra med att mixa. Då kommer du få höra det. Och det är konstruktiv kritik för att det ska bli bättre. Vet du vad, jag ser att den här racken är här. Ja. Är det någonting som ska användas eller? Ja. Är det god? Dyrt. Hur dyrt? All right. Vad heter drinken? French 75. Okej, berätta lite om den här drinken. Var kommer den ifrån? Varför heter den så? Berätta. Berätta för mig. Cayenne. Jaha, du kan inte! Nu råkar jag veta att den kommer från Frankrike. Och att, vad heter han? Jag glömde bort namnet på honom. Här ligger till Cayenne. Det är ingen historielektion här. Nej. Utan nu ska du visa vad du går för och om du får behålla jobbet eller inte. Yes. Det är då framför dig det du ska använda. Yes, jag förstår. Kan vi börja med att den här känns kall. Så det är förmodligen is som ska skottas ner här. Inte så jättemycket, utan bara lite så att det blir kallt liksom. Förstår jag menar? Vi kommer börja med ginnen. Självklart ska ginnen vara med. Dompan ska vara med. Det är inte så jättemycket där. Jag tror vi kör på en tvåa gin. Skjutsa ner den där rackan. Sådär ja. Sen kör vi sockerlag. En tvåa. Sen så kör vi en... vi kör en tvåa av citronen också. Nej, vi kör en etta. Alltså strax över ett. Typ. Alltså det är mycket mer ett än ett och en halv. Och absolut mer ett än två. Tror jag menar. All right. 1,2 kanske. 1,1. 1,2. All right. Ja. Sen den här rackan. Frågan är om det här är någonting man bara... det här ska du absolut inte skaka. Bra att jag kom på det här nu. In my skull. Right now. Det vi kommer nu det är att vi kommer då mix och matcha här. Du vet, man får ju extra. Åh nej. Är det bubblor någonting? Vad är det, du har panik eller?
Ingenting. Tänkte säga att man får extra poäng om man vet, skakar runt och håller på att dumma sig. Men vi gör inget sånt idag. Utan vi tar en jävligt piano här. Vilken föredrar du av de här? Den här eller den andra? Vilken föredrar du? Den här jag kör just nu. Den där, aha. Så. Jag kan väl säga att jag föredrar båda. All right. Samtidigt. Jaha, jag jobbar inte så. Okej, okay. Så nu tänker jag att man kommer toppa med lite dompa. Och där har du mitt slutgiltiga resultat. Ja, nu ser jag att vi har inte använt samma glas. Nej. Så det är ganska svårt att avgöra. Ganska unfair att jag fick ett helt annat glas. Men om du kollar på färgkombinationerna. Jag tror att glaset gör någon skillnad. Om du kollar på färgkombinationerna och hur den liksom ändra lager, layers liksom, så tycker jag det är ganska likt din. Ja, utan problem, det är ganska likt. Ja. Men, det var ju fel mått. Ja. Och någonting du måste lära dig som jag blir så ruggigt, det kryper hela kroppen. Ja. Den här, när du ska hälla upp Samuel, då smackar du ner den här. Sådär. Ja. Och den här, den är till för att fånga upp isbitarna. Så här. Det är så man gör. Ja. Alltså måste man använda den där första grejen egentligen, som man lägger ner? Ja, för att den håller ju fast isen så isen inte ramlar över. Ja, men du sa att den här skulle fånga isbitarna. Ja, det som blir krossad. För att när du shakar så krossas ju isen där inne. Men det är ingen is här. Nej. Men det är ingen is här i. Nej. Nej. Varför? Och det funkar ju hur bra som helst. Men jag kan ju säga att jag hade ju inte beställt av det igen. Nej, om jag hade sett det göra sådär. Frågan är så här. Om du langar här tillbaka till mig nu, då betyder det att det var ändå bättre än förra gången. Jag har inte smakat, men det ska jag göra. Det är någonting med Samuel, han gillar tvåa. Han kör 2-2-2 hela tiden. Ja, jag vet inte vad han är, men någonting med tvåa han gillar. Han här kilo får ni tvåan. Ja. Välkommen. Tack så jättemycket. Igen. Helt fantastiskt. Dompan är här. Ja. Ser jävla trevligt. Vad ska vi göra då? Det du ska få göra då, det är en klassisk French 75. Okej, okay, fan vad trevligt. Fransk 75. Ja, det roliga med den här är att en French, vet du vad, nu ska vi se den här skopan eller? Mm. Ser den? Bra. Ska jag kolla i isen? Får jag kolla i shaken? Kolla i shaken? Ja, det var tom. Okej, okay, jag trodde att vad tror du om mig? Gubben. Tror vi gör halvdana saker här på Spybar eller? Nej. Kan du fetglömma? Det är bra. Ja, bra. Det roliga är, jag vet typ lite halvdant hur man gör en French 75. Så ja, gjort det innan? Nej, jag har bara sökt på YouTube och försökt hitta på roliga drinkar. Vad hällde liksom, du där? Man förbereder sig lite inför de här. Så, vad hällde du där, en tvåa? Ja. Eller är det det? Nej, det är treor. Det var trea gin. Ja, trea gin. Men jag vill ha tvåor. Ja, nu är det bara... Nej, nu är det som det är. Men då får du tänka på att den här blir lite starkare än den vanliga. Liksom. Så en trea gin. Så jävla skoj. Tre där, trea gin. Tre citron. Sockerlager, trea. Viktigt. Du fick hitta en balans där igen. Nej, men igen. Alltså, nu fuckar ju allt igen. Så det spelar ingen roll, egentligen. Men jämna... Men jag tänker... Jämna delar. Men jag tänker, Cornelius, nu när du har varit med dina... Pappa betalade den när jag var på hemmafest. Ja, jag hänger här hela tiden. Ja, jag har varit på hemmafest i Djursholm. Ja. Jag har aldrig beställt in en sån här druckit själv. French 75. Ja. Bror, jag dricker bara dompa. Fan, tänker du med? Tyst nu ser jag blanda den här. Ja, blir ursäkt. Du saknar inget nu? Nej, den här kommer in sen. Är du säker? Vad fan i helvete? Okej, så. Nu kör vi så här. Ja, hur mycket dompa tar du? Vi kör in två lite grann. En två dompa? Ja, två dompa. Ja. Nu har vi skakat lite grann. Men nu får vi en liten touch av dompan här i. Vilket är bra. Men nu är det kolsyrat. Kalas. Funkar ju faktiskt ganska bra. Iskall jävel. Så kör vi så här. Sen så stannar vi där. Kör lite till. Sådär. Så. Sen så toppar vi av med lite dompa där faktiskt. Okej, så du toppar också? Jajamän. Jaja. Men det där känns faktiskt jävligt bra. Vi har lite extra citronjuice. Lite extra gin. Lite extra sockerlager. Ja, känner du dig klar där? Vet du vad? Njut. Ska njuta? Ja. Det var fel mått. No shit. Ja, jag vet. Var väl nästan helt rätt. Men du är väl väldigt lättlurad. Du ska inte lägga dompa i shaken. Nej, skitsamma. Nu, det löste sig bra ändå. Ja, du fick lite stress där. Ja, skål för pappas kort då. Ja, här, ska du ha det eller? Nej, inte pjåkig. Den är inte dålig. Den är inte dålig. Nej, okej. Okay. Nej, faktiskt. Nej. Den är inte dålig. Nej. Även fast det är fel mått så... Ja, du gjorde det bra. Ja, du. Du gjorde det bra. Tack så mycket. Inga problem. Den där stannar kvar här. Ja, men jättebra. Då tar vi den sen då. Men det är ju härligt. Ja, men den där stannar kvar. Tack för affärerna. Den där stannar kvar här. Jättebra. Ja, du. Du har inte betalat. Du har inte betalat den för mig. Du har inte betalat. Jag ska ta farsans kort. Och så ska vi se vad fan som händer. Sen får du betala. Hämta kortet först. Vänta här bara. Hämta kortet. Jag väntar här.
Tjena Kasper. Välkommen. Tack som fan, tack som fan. Du gjorde en bra prestation för den här rundan. Ja, det kändes bra faktiskt. Ja, väldigt, väldigt kul att se att det är någon här som tar spyan seriöst. Ja, men självklart. Ja. Jag kände att nu får jag fan skärpa till mig. Ja, det är väldigt kul att se. Ja. Så jag tänker att nu kommer vi göra en annan klassisk French 75. French 75? Yes. Aldrig hört förut, men det ska bli intressant. Ja, det du har framför dig, det du ska använda. Ja. Ja. Så tycker jag att du bara kör igång. Ja. Prata igenom hur du tänker och gör. Ja, jag ser att det är lite gin här, det är lite citron, det är lite sockerlag och King Kong. Is i shaken och sådär. Det som alltid, det som jag verkligen tycker är det svåraste, det är måtten. För det är verkligen det som balanserar ut om det blir en bra eller dålig grogg liksom. Mm. Jag tänker väl liksom, vi kör en trea gin så att det inte tar över liksom för mycket. Två sockerlag, vi kör en etta citron. Eller vet du vad, vi kör faktiskt en fyra så att det jämnar ut sig lite. Så 4-3-1. Vad sa du? Så 4-2-1. 4-2-1? Ja. Jajamän. Har jag tagit sockerlaget? Två sockerlag. Ja, nu, jo men det har jag gjort. Nu är det du som jobbar. Gud, jag fick lite hjärnsläpp där bara. Skaka den här lilla jäveln. Viktigt att ha lite ögonkontakt med gästen. Ja, exakt. Ögonkontakt är bra. Ett leende kanske. Vad sa du? Ett leende. Ja, okej. Okay. Och då kommer vi till det roliga med liksom kavan. Jag tänker att det ska ju toppas lite med kavan kanske. Kava? Jaha, det var det fina idag. Ja. Okej, ja men det är champagne. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Vad fan ska vi ha den här för? Tar vi heller upp här bara. Sådär någonting. Och så avslutar vi då med lite Dom Pérignon. Ja. Fan, ser du så jävla... Ja, nej. Tycker jag väl ändå att jag tycker ändå den ser ganska trevlig ut. Jag säger väl att jag är nöjd där. Mm. Nej, inte jag. Nej. Du ska använda den här. Mm. För att när du skakar så krossas ju isen. Mm. Så det blir väldigt små isbitar. Och det är den som gör så att det fångas upp. Och det är ju lite små isbitar här. Jag ser inga isbitar, kingen. Jag såg kingen. Det här. De sjunker ner på havets botten här. Så när jag dricker då kommer jag få lite is i munnen. Och det kanske inte är så trevligt. Men man ändå är på ett fint ställe. Det är klass. Ja. Nej, men jag kan väl ändå förstå det. Ja. Jag köper det. Lite is där då. Men förutom det, alltså, vad känner du? Måtten var fel, men... Ja, ja. Ja. Som alltid. Ja, det är det ju alltid. Mm. Ja, men den är bra. Okej. Den är bra. Det är inte svårt att göra fel, liksom. Jo, det är såklart. Mm, det är inte svårt att göra det här fel. Nej. Men den här är bra faktiskt. Det är svårt. Första gången jag har aldrig sett den förut. Ja, nej, men det är kul att få prova nya grejer. Det är bra gjort, säger jag. Tack så mycket. Jag kilar iväg nu. Ja, tack. Hej då. Tjena. Tja, boys. French 75 då. Jag känner att det kändes lite som att vissa behövde uppvärmning innan. Och nu tycker jag folk har... Vad är det? Nej, ingen mer. Lyssna på kritiken nu. Men jag tyckte det kändes lite som att ni var lite ringrostiga. Ja. Varför vet jag inte. Ja, jag har inte varit med på 77 avsnitt, så det är ju därför. Det är ingen ursäkt. Men det känns som att ni har värmt upp nu och kommit in i det hela. Kört lite deathmatch innan, så att säga. Det här är svårt faktiskt. Mm. Det var två personer som stack ut lite extra. Men här. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Och Samuel var inte en av dem. Va? Nej, han tar inte ämne. Han tar inte ämne. Okej, det finns en chans. Skämtar du? Ärligt talat. Ser ut som jag skämtar. Kolla på honom. Nej. Han ser ganska seriös ut. Nej, det ser inte ut som att jag skämtar. Nej, okej. Okay. Berätta då. Den står mellan Cornelis, von Cornelis Tryffel och Lord Backman. Jag kommer faktiskt göra så att ni kommer få delad plats här. Ja, men jag tar den då. Ja, men du, tack så mycket. Bra jobbat. Okej, då vill jag jättegärna veta, vad gjorde du för fel och vad är fel mått och i så fall, vad är rätt mått? Berätta då. Du kan inte säga vad som är rätt, du kan inte säga bara att du gjorde fel och inte lärde mig att göra det rätta. Säg nu. Kom, gin, 4 centiliter, citron, 3, socker, 3, skaka den jävel, häll upp den rätt. Först den här, in i shakern, så, och den här, över och häll. Ja. Vänta. Och sen fast du hällde ju dompa lite fint så. Fel mått. Och det var fel hur du gjorde. Och därför får du inte poäng. Okej. Okay. Kuben, kom till vår nivå. Det är att jag säger gumman. Ja, du kan ju gå hem. Vi ses. Här, en till för kameran tänker jag. Ja. Nu har vi avslutat dealen. Ja, sådär. Och tack till dig också, Kasper. Inga problem. Tack. Ha det bra, boys. Tack tillsammans. Ja, tack. Ta hand om dig, gubben. Ja, du är med, maestro. Ja, förlåt. Samuel, kan jag bara få
slår ett ord med dig. Vi kan gå in här, Samuel, om du följer med här. Om du bara vill slå dig ner. Ja. Så här ligger det till. Ja. Jag tyckte att jag var lite för hård mot dig där. Ja, det var det. Jag vill be om ursäkt. Tack, säger jag igen. Vi tar en språket här. Fuck you. Det är inte det. Kom hit. Kom hit. Kom hit. Nej, jag blir. Jag blir med ursäkt. Ja, men grabbarna, de börjar bli lite uppvärmda nu. Så de börjar ta sig. Det vi ska göra nu, det är en Vesper Martini. Jag ska börja med att kyla glaset. Aja baja mig som inte gjorde det innan. Vi kör gin, Vesper Martini allihopa. Så vi kör en femma av där. Och så använder vi ju finvodkan då. Så vi kör ju gåsen då, så att säga, en tvåa. Och så kör vi Lillet Blanc, en etta. Och den här ska skakas i typ cirka 10 sekunder. Och så ska vi ha en citronzest på det. Så börjar vi bara att vi tar den här. Och sen kan man snygga till den här lite. Så där, mina damer här. Vesper Martini. Hej. Jag vill bara be om ursäkt. Just det. Först och främst att jag garvade i ansiktet. Ja. Jag tänkte du funderade med. Ja, jag tänkte be om ursäkt att jag var lite hård mot dig, men jag ville ditt bästa, Samuel. Ja, det vill jag, du. Jag vill, du ville verkligen. Okej, okay, right. Jag vill ditt bästa, Samuel. Ja, jag vill att du ska sätta drinkarna. Ja. Jag vill att du ska göra så bra för dig som möjligt. Och det var ett lite fel där ute när jag skulle be om ursäkt. Ja. Att jag råkade garva i ansiktet. Men vet du vad? Typ 3 gånger. Vi alla gör misstag. Exakt. Vi alla är människor, vi gör fel. Vi alla är människor, vi alla gör misstag. Så jag ber om ursäkt. Det är lugnt. Du ska göra en Vesper Martini. Den här luktar Loka citron. Ja. Det gör den. All right. Fulåd kan se. Är det här direkt importerat eller? Ja, exakt. Ja. Så prata igenom hur jag tänkte. Ja. Hur jag tänkte köra igenom de här momenten. Nej, okej. Okay. Så de här momenten. Jag känner ju först och främst att det vore schysst om man fick ett glas. Men det är bra att vi har glas här bak. Om vi kikar lite på måtten där och så vidare. Rent spontanitet här känner jag 17%. Då kan man typ, okej, okay, det här ska skakas och så vidare. Helvete. Nej, men nu kör vi på riktigt. Nu får du fan vara noga så. Nej, jag tror på dig, Samuel. Nu kör vi. Nu kör vi här, Kasper. Kom igen nu. Let's go. Lite ice, ice, baby. Det där var nice när den var nästan på flippan, sen klarade den sig som har bottenflippan. Ja, tänk ifall Bianca Ingrosso hade stått här och fått all is över sig dock. Ja, det hade vadå? Det ramlade ju aldrig på henne. Nej, men tänk om det hade hänt. Om det hade hänt hade jag bara fångat den. Försökt kyla ner henne. Nej, jag har kört Spiderman och dragit upp den. Ja, okej. Okay. Så här ligger till. Jag kommer använda mig av den här för det vet att du gillar. Vi kommer börja med gin och tonic. Inte gin och tonic, utan bara ginen. Förstår vad jag menar. Sen kommer vi köra tvåa av den här. Rackabajsan. Mm. Sen kommer vi köra. Fan, är det här? Det här luktar ju Dompa. Ja. Eller? Är helt ute och cyklar på enhjulingen eller vadå? Det här är 1,5. Ja, en 1,5. Ja, men vi kör där. Mm. 1,5. Så där ja. Stänger vi den där. Sen så är det vodka antar jag då. Så vi kör i här. Nej, Samuel. Vart är vi någonstans? Spybar. Jag tror verkligen vi ska använda någon billig vodka eller utan, nej, det är såklart gåsen. Okej. Det är såklart gåsen vi ska köra. Okej, det är klart vi ska köpa gåsen. Ja, så där kan du ju vaska det du redan hällt upp. Ja, det här flyger åt helvete. Ja, här kan du redan vaska, det är billigt det där. Det är billigt. Det är inte ens värt att vaska, men. Utan här ser ju lite nice ut, ändå har du stor etikett, vodka liksom. Det är... Nej, det där är något vi står ju på ett språk jag inte ens vet. Ja, det där är någonting som du kliver in på medborgarplatsen då. Det står någon skum gnisse i ett hörn och säljer. Ja, är det en sån? Du vet, man hoppar in i en skåpbil och kör ett varv. Och sen hoppar man ut och då har man en påse med en massa roliga drycker. All right, det är gåsen då. Det är gåsen. Men vad är det för skillnad på de här två då? Alltså... Ja, men det är lite bättre destillerat, lite finare. Och framförallt, det är... dyrare. Ja, det är det du gillar, jag förstår. Det är dyrare. Jag kör en tvåa av vodkan. Och så skjutsar jag ner den. Ja, skjutsar ner den där i backen. Ja. Jag är ju snäll och ställer bort den där vodkan. Den andra, den skaver lite i mina ögon. Ja, den ska inte vara med i bilden. Okej, förlåt. Vet du vad? Jag tog en tvåa gin. Jag kommer köra ner 1 centiliter till av den. Ja. Så har vi alltså en trea. Totti litotti. Mm. Bam. Och sen kommer jag skaka den här jäveln. Vi ser på trick. Ja, kör på. Ja. Jag hade en vän en gång. Han lärde mig en grej. Mm. Kör ner den här jäveln. Så här. Exakt. Ja. Så gjorde han någon sån här variant. Ja. Det är som en bra vän faktiskt. Han gör det va? Mm. Så körde han. Det var ganska trevligt. Mm. Och vi är inte klara där. Rolar inte över den. Så nu ska vi då skala av en liten små skära en ost. Och då snackar jag såklart inte om cheddarosten.
Vad snackar vi då? Brie? Nej, men det här är väl... Ja, men... Helvete! Varför flyger den åt helvete för? Ja, vad har du gjort med den här? Ska den bara vara på sniskan? Så är det. Den var där först, men jag råkar... Det ligger också i sjön. Ja, det är inga problem. Den kan ligga i sjön och plaska. Absolut, det är inte samma colors. Nej. Där har du min drink. Det är någonting med dig, Samuel. Du gillar tvåor väldigt mycket, har jag märkt. Jag känner att det är varken för mycket eller för lite. Det är någonstans där in the middle east. Liksom. Ja, det skulle jag nog inte säga. Du har, jag tror de tre senaste har bara kört tvåor rakt igenom. Vill du ha något mer? Fast jag körde ju en trea den. Ja. Lyssna nu. Trea, tvåa, ett och en halva. Ja. Jag ska smaka först. Jag tror på dig, Samuel. Ja. Jag tror på dig. Luktar mycket citron. Pang i skiten var det i alla fall. Ja, det var pang i skiten. Det var det. Men du ryckte brinn här. Det brinner ju här nere. In the chest, så att säga. Det brinner ju här in the chest. Men när du kliver in här, klockan är 02.30. Det är en fredagkväll. Jag ser bartender stå och latcha med is i händerna. Ja, men det behöver du hålla på med. Och du bara, nu jävla ska jag festa. Du är på en bra nivå, men du blir lite mer berusad in the skalle. Kanske fan, du vill ha något nice, något starkt som bara bränner till i kistan. Och du bara, shit, nu jävla kör vi. Så bara går runt på golvet och sissar. Vad vet jag? Nej. Det är som att jag står här på dansgolvet och så kommer någon kille, random, och börjar köra karate så här på mig och sen går därifrån. Är Dompan slut? Nej. Nej, bra. Han har inte betalat. Nej. Han skulle väl stå för det? Han skulle stå för det, men när han swipade kortet så var det medgesäng. Han skulle ringa pappsen och lösa problemet. Right. Okej, men är du och jag klara med varandra nu? Eller vad är åt papin? Ja, vi är klara. Du kan traska iväg. Den här vodkan du inte vill ha. Ja. Är det någonting man får lägga i bakfickan? Och... Ja, den går ju en femma liksom på bolaget eller något. Så den kan du få mig som tröstpris. Tack som fan. Tjena Kasper. Tjena. Fan, trevligt. Ja, hur läget? Jag och Peter här har snackat ihop oss. Du och Peter? Peter. Ja, Peter. Fan, vad trevligt. Det du kommer få göra är en Vesper Martini. Vesper Martini? Mm. Och vad är det? Vad är det som var grejen? Jag har inte heller sett James Bond-filmerna, så jag. Tyvärr inte. Men vad fan har vi här? Vi har Goose. Men det är ju bara sprit. Ja. Bara sprit. Ja. Och nu är grejen, jag har ju kört så här väldigt safe med så här måttan och allting innan. Ja. Och blir så här, ja vänta. Vänta, det är min assistent som ringer. Vänta. Tja! Tja! Vad gjorde du här på 95 miljoner? 95 miljoner? Okej. Okay. Ja, alltså jag har fyra stycken här. Fyra stycken? På 95? Fyra miljoner. Ja. 95 miljoner. Hur många gånger ska jag säga till dig att du ska sätta 100? 100 miljoner eller ingenting? Det är ditt jobb som är på spel här. Förstår du det? Ja, men okej. Ja, men jag tar bort dem direkt. Ja, bra. Annars ryker du. Förstår du? Okej, okay, ja. Bra. Bra. Jag vill inte höra det igen. Hej. Nej. Förlåt, du är ju så här affär och grejer. Vad är det där då? Sorry. Nej, men det är så här, det är business. Jag förstår att du, någon som dig inte förstår liksom. Så, och vad menar du? Det är inget du behöver sätta i liksom. Vad menar du med det? Men du, fortsätt prata med Pelle där, så kan vi lösa det sen. En Martini här var det va? Vesper Martini. Vesper Martini. Ah. Härligt. Sådär, rikligt med is. Mm. Väldigt viktigt, har jag lärt mig genom de här åren. Och sen därefter, vilken är din egentligen? Är det här din? Mm. Känner vi tar en taste, okej. Okay. Känns väldigt intimt när du kollar med ögonen. Fy fan, vad är det med de här jävla drinkarna? Uff, de är så äckliga. De är så äckliga. Okej, Goosen. Trevligt. Det är bra grejer det. Vet du vad? Jag tror att vi kommer köra ganska rejält med alkoholen här. Så jag tänker att vi kör någonting sånt där. Lite mindre än en trea. Sen med ginnen kör vi en tvåa. Tre gås, tvåa gin. Mm. Så kör vi någonting sånt där. Två gin. Fast jag vet inte, de tidigare som vi har gjort nu, det har också typ varit lite martini liknande, eller? Mm. Då har det också varit så här, jag har ju kört safe bet liksom och köra med jämna så här, ja, treor då eller vad fan jag häller upp. Men det känns som att det ändå blir fel. Så nu kör jag den här etta. Okej. Okay. Det känns som en liten sån här grej som man bara inte riktigt ska ha mycket av. Ska ha så jättemycket av. Okay. Kanske fel, kanske rätt. Ja. Men jag tänker på det som har varit nu tidigare liksom. Men jag tänker, Cornelius, är du ute på klubben? Nej, jag är ute på klubben. Ja, vad dricker vad du jag, då? Vad jag dricker nu för tiden, nu efter alla... Nej, men jag dricker bärs. Bärs. Sen gillar jag att blanda Dom Perignon och vodka. Det är ju jävligt trevligt faktiskt. Mm. Jag vet inte om det är så mycket folk som är så täta och går ut och dricker bärs. Själv så brukar... Alltså, orkar inte. Vad tänker du? Själv så brukar väl jag beställa ett glas med Don Julio 1942 och sitta och smutta på. Den där jäveln som står där uppe. Ja, precis. Ja, okej, jag förstår. Lite uttråkad. Men tillbaka till drinken här då. Dubbelsilar.
Ja, snyggt. Bort med isen. Exakt, snyggt där. Och nu har jag säkert missat någonting igen, känner jag. Varför din så här, din är ju så här lite gul nästan, men det kanske är bara av citronen. Men okej, det här gick ju fan sämst. Så då kör vi en slice där. Med citron, vad fan är det här då? Det här vill inte jag. Jag vill ha en rejäl slice. Skal, kör någonting sånt där. Alltså vi vill ha liksom så här, de här citronsaftarna i skalet. Så där, så kan vi göra någonting sånt här. Och sen iså. Oj, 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 kolla. Kolla på hans ansikte där. Helt förvånad. Men det är bra. Det var fint det gjort. Tack. Ja, men tackar. Hoppas att den smakar. Din var ju riktigt... Ja, jag lämnar det där. Jag ska inte säga så jättemycket. Men det smakar ju liksom... Vänta här nu. Smakar liksom... Smakar bartender i Flemingsberg typ. Är det du eller jag som betygsätter? Bror, det är jag som betalar din lön. Så vad tänker du? Smaka på den där nu, säg vad du tycker. Lycka till. Fy fan. Det smakar som någon villa i Bromma med låg inkomst. Vad säger du? Svär på allt. Vad fan nice. Den var ju lite godare. Din är ju så här äcklig och smakar... Nej, så smakar inget bra. Nej, men det spelar ingen roll. Men jag tycker den är bättre, så är det så. Men fan vad nice. Som jag doppar ballen. Om du doppar ballen där. Jag doppar ballen i min drink. Mm. Och så sprutar jag ner socker och citron. Mm. Och så dricker du den och tycker att den är godare. Jag säger bara min är godare, för den gjorde på mitt sätt. På ditt sätt, ja. Mm. Så det är ju rätt sätt. Men det är ju i min bar. Och det är din så bar. Det är mitt sätt man ska göra den på. Okej, okay, jag förstår. Exakt. Tack för mig då, kanske. Eller vill du ha mer? Nej, jag vill inte tacka vill för dig. Vill du ha mer här, eller? Nej. Du kan traska härifrån. Skick ner dig. Ta med dig. Tjena, tjena. Ha. Ja, välkommen Linus. Tack som fan, Kasper. Ja, det du kommer få göra då. Du kollar ju mycket James Bond. Mm. Och kanske vet vad en Vesper Martini är. Oh, ja, jag har hört i om den här det. Casino Royale. Ja, en Vesper. Han är gatt och grejer. Ja, exakt. Ja. Mm, mm. Det är Mikkelsen. Mats Mikkelsen spelar honom. Snyggt. Ja, okej. Okay. Här är min. Okej. Okay. Får man... Du får sippa. Får man göra det? Du får okay. Lukta. Okej. Okay. Det är också en sån här gubbdrink. Ja, riktig alltså. Gubbdrink. Ja, men då kör vi igång här. Du bara prata igenom momenten, hur du tänker. Okej, okay. Vi gör väl som sist. Jag tänker väl att vi kyler glaset. Förra maskinen liksom. Jag vet inte. Det känns ju alltid trevligt att få liksom en kall. Det är väldigt gott när det är kallt på tungan ja. Liksom. Sen kör vi ner lite. Det vi har att jobba med idag är alltså lite gin, vodka och vad är det här för någonting? Lillette Blanc. Okej. Okay. Vet du vad det är för någonting? Eller så alltså, är det någon likör eller vad? Okej. Okay. Det var ju ett jävla, det var ju ett fantastiskt jävla svar. Jag ser att det inte finns så jävla mycket gin kvar. Jag kör en femma gin alltså. Ja, ta det som finns kvar alltså. Ja, det är ganska exakt det som fanns kvar. Jag har en femma gin. Jag kände inte så mycket vodka smak. Jag tar en... Tar en tvåa. Och så lilletten. Luktar typ champagne. Mm. Alltså, vi kör en och en halv på den. Då har vi alltså det där. Så tar vi väl och kikar det här helt enkelt, tror jag. Det var det första jag tänkte på, att den skulle röras om. Men sen såg jag skakaren, så då... Fjärde hemma också. Trevligt att ha just dig här kollande på videon. Nu vet jag ju faktiskt hur man använder den här också, så det känns ju kul. Okej, så där då. Ja, titta, där var det lite is också, som du sa. Mm. Snyggt, Kasper. Sen tar vi en sån här liten... Vad fan är man här? Nej, man, det känns som man ska snitta av fingrarna. Ja, den där såg ju... Ja, det var inte mycket att jobba på den här citronen, känner jag väl rent spontant. Du kan få en helt färdig ny citron om du vill. Kan jag få det? Ja. Jag tar gärna det. Tack så jättemycket, Kasper. Sure. Det är alltid kul att jobba med liksom färska ingredienser, om man säger. Så. Ja, men den här citronen var ju färsk. Jo, men det var den, men det fanns inte så mycket att ta på den. Men vad fan är det här för någon... Alltså, det här är den konstigaste skalaren jag någonsin använt. Den är ju superenkel. Det här blir inte mycket alls. Vet du vad? Vi kör på det. Ja. Skvätter ner lite olja där. Kanske dra lite sådär. Och där har du den. En Vesper. Vesper-konung liksom. Snyggt. Ja, Linus, hur känner du själv då? Jag vet, det är måtten alltså. Men jag tror att det var mer gin än vodka, så där känner jag mig typ safe. Mm. Men jag vet fan inte, alltså. Det är det här med måtten, det är så jävla svårt. Jag vet inte, ska det vara mer lätt eller... I don't know. Jag tycker fan det känns bra. Jag skulle säga att det känns bra. Kul att du känner så. Ja. Kul att du känner så. Får en sån här med mig. Okej. Ja. Tack som fan. Ska du gå vidare? Ja. Tack så mycket. Okej, boys. Yes. Då är vi här igen. Tja, boys. Kör lite. Jag tänkte bara visa er först och främst hur man gör. Ni verkar alla ha väldigt svårt med att få en så här. Så du tar... Ja, här, det är värsta grejen, eller här vad? Här känner du. Och sen så bara...
kliver du med här? Jaha, man håller med tummen. Och där, boys. Det är ingen den där var skitsvår. Det känns som jag skulle slice av fingret. Ja, man tror att det är quantum physics ni håller på med eller nej, någonting. Nej, men den var lite svår faktiskt. För någon som inte jobbar i baren liksom. Samuel, vi har haft vår snack. Ja. Det är okej nu mellan oss. Ja, men vi kan lägga en. Vi kör på det. Ja, kul. Absolut. Det känns som att ni steppar upp, men inte där hela vägen. Ni är inte spybar-nivå ännu. Okay. Vi har fortfarande en drink kvar. Och det är en riktig jävla klassiker. Så jag hoppas att den kan ni sätta. Ja. Men den här drinken, jag tyckte ni alla gjorde bra. Det var lite fel mått. Mm. Men Linus, jag förstår inte hur du gör det, men du hade nästan perfekt mått igen. Yes. Vad var det fel på? Vodkan? Liletten. Ah, hur mycket skulle du ha? Du hade 1,5, det skulle vara en etta. Fuck, det är andra... Säg en och halva! Det är den andra gången jag gör ja, det. Ja, jag förstår inte om du fuskar eller vad du gör, men... Nu ska vi ta ett snack sen bakom, om du håller på att tjuva eller inte. Vad var rätt mått då? 5 gin, 2 vodka, 1 lillet. Fan. Vad körde du Linus? 5, 2, 1 och en halv. Ja, vem vinner då? Linus vinner. Så jävla tråkigt. Du suger, det här suger. Helt ärligt. Det är bara att dricka. Jag måste smaka på den. Det är fan inte gott där. Uff. Ja, jag ryser. Jag ryser i hela själ. Beställer folk på riktigt det här? Ja, men det är väl gubbar som beställer sånt här. Om du är gubbe, du är fan mer känslig då. Hur bränd kan man vara om man beställer? Jag fattar inte. Fy fan vad äckligt. Man kan inte ha smaklökar kvar efter att du druckit hela den här drinken. Vill ni, ska ni sänka den eller? Nej. Nej. Okej. Okay. Linus leder ju då 3... Hur står? 3-1-0. Det står 3-1-0. Okej, men då känner Samuel, du kan ha en chans. Det kommer faktiskt delas ut bonuspoäng den här gången på sista drinken. Oh my god! Så det finns ju fortfarande chans att vinna, att ni kan få kamma hem då hummen. Ja, det som är kvar och dompa. Häller där och dompa, ja. Ja, och det jag rekommenderar är att man häller dompan över och marinerar den jäveln. Mm. Så det finns ju bonuspoäng man kan plocka ut sista rundan. Ja. Mm-hmm. Så jag skulle nog säga Samuel, den här sista nu, eller näst sista, den är väldigt viktig för dig. Så jag hoppas att du... Vänta med mig då? Du bara hoppar över mig. Skippa mig. Ja, men fräscht liksom. Ska vi använda det här sen? Fan, det är bara skvätter mellan barn. Vad fan håller du på med? Är det här spybar-nivå, tycker du? Alltså, vad fan är spybar-nivå? Ja, men... Här. Ska du ha den också, eller? Ta lite zest där. Det här sätter nivån. Grabbar, vill ni gå ut en snabbis? Ska vi? Ja, ni får väl gå ut en snabbis. Okay. Vill du? Jag vill också. Jag ska ta händerna här. Förstår du det? Men det var ju bättre från dig. Om ni två grabbar vill gå ut, ska jag bara... absolut. Nej, du kan stanna kvar här. Har inte tagit det snacket med dig förut? Det är exakt som gurka. Fattar du den här? Den här är importerad ifrån södra Italien. Nej, den är från ICA. Det är importerad från södra Italien. Jag har beställt det själv. Den här jävla citronen, den har pressat med italienska händer. Men det var ett skämt. Ja. Vet du vad den här kostar? Vet du vad den här kostar? Nej. En förmögenhet. Ja. Okej, men vadå? När man står bakom baren och... Ja. Om jag vill behöva dricka så jag vill vara lite rolig, bla bla. Mm. Någon kanske dricker en hunka extra för det. Eller? Har jag fel? Tror man dricker en clown eller? Tror man dricker en clown? Det här var inte clown. Jo. Det där var inte clown. Jo. Tror man dricker en clown? På barnkalas kanske? Är vi på ett barnkalas, Samuel? Kolla mig i ögonen. Är vi på ett barnkalas? Jag drog ett exempel. Ja. Det är näst sista jävla runda. Ja. Om inte du steppar nu, då vet jag inte vad jag gör. Jag gör inte det här för att vara taskig. Nej. Jag gör det här för att jag bryr mig om dig. Och någon inte händer isen! Inte händer isen! Nästa runda, när jag kommer tillbaka, då kommer jag steppa upp, jag lovar. Ja, för det här. Inget pilleri. Nej, men det här jag vet inte vad. Jag förstår inte vad du håller på med just nu. Tror du på bara Imperium eller? Va? Ah! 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 Fuck. Okej. Då ska vi köra sista drinken nu. Vi kommer köra en klassisk, en av mina favoriter. Vi kommer köra en Negroni faktiskt. Och till det så behöver vi först isa glaset. Skål. Vi ska först isa glaset. Så kommer vi köra in en 3 gin. Så kommer vi köra in en 3 Campari. Och sen så ska vi köra in lite röd martini. Ja. Sådär ja. Och så ska vi röra den här rackan. Egentligen så ska man ha stor iskub. Men det har vi inte. Så då funkar det med att köra sånt här. Man ska ha stor iskub. Jag vet. Sådär då. Så ska vi ha lite apelsinzest på det. Och här, mina damer och herrar, har vi en Negroni. Ja, hej på dig! Sitter du och talar på hummen? Ja. Förstår du, är rätt sugen va? Lite hunger kanske? Lite galen, men lite smått.
Sista drinken nu. Jag har gjort mig väldigt besviken. Lallat lite för mycket. Du behöver de extra pengarna för att vinna. Ja, Peter Pan ligger där och softar på en bänk. Ja. Så här ligger till. Jag behöver först veta vem det jag ska servera. Jag står här nu. Bom, bom, bom. Vem är det som har beställt den här drinken? Det är hög nattklubb. Ja. Mycket människor. Det är en löning. Och så kliver Bianca Ingrosso fram här. Hon var här förut. Var hon här förut? Ja. Hon har redan varit här. Är hon den enda som är på den här klubben nu? Konungen själv. Kliver in här. Konungen det där själv. Är för högt alltså. Nej, men konungen själv. Han kliver in här lite lullig. Står lite halvt så här på barbänken. Han beställer en Negroni. Så han har en Negroni. Han står lite halvt så här. Det står två Säpo-vakter och håller upp han liksom. Oh, okej. Okay. Mm. All right. Mm. Men jag är med dig här. Då kör vi igång. Du rapar konungen i ansiktet. Förlåt, kingen. Ah. Hoppas vi. Vet du vad? Jag bussar på den här drinken. Jaha. Ja, jag löser det. Är det din farsa som äger stället? Nej, nej, det gör jag inte. Men jag vet, jag betalar från min egna ficka. Ja, det lät bättre. Ja. Så här lägger till kingen. Du har mycket snack om 2 år och så vidare förut. Jag kommer inte jobba 2 år nu, utan vi kommer jobba något annat. Hoppsan, sen är flöggkorken ner där. Konungen, kan du plocka upp den? Vi kommer börja med... Okej, det ska vara Ice Bites. Sådär, då gör vi så här. Du förstår att det är kungen du serverar? Ja, det är kungen jag serverar. Ah. Yes, det är kungen jag serverar. Ah. Och nu har du varit där med din lilla hand som du drar. Ah. Som du drar en Peter Pan med solo på natten och pillat isen. Lugn, jag har inte dragit en Peter Pan på fett läge. Så här ligger till. Kör, alltså den här är ju fan jävligt kryddig va? Eller vad är det? Är den... Nej, det är bara 15 prollar på den här. Vi kör en 3 här Kasper. Och på det, minns du det här? Minns du det? Bra tider. Sen kommer vi köra lite gin på det. Gin och tonic. Vi kommer köra en... Nu var det en... Jaha, vi vaskar gin där. Ja, vi vaskar gin. Hur mycket gin? Vi kör en 2 gin. Okej, okay. Så 3-2. 3-2. Det är ungefär det står i den här utmaningen också. Sen ska vara den här. Campari. Här står det ju ett recept hur man gör den här. Då kan vi se här. Det står ju för fan där. Ja, det gör det va? Nu ska vi se här. Det står ju tyvärr inga mått. Står ju bara vilka ingredienser och det vet jag ju redan. Men ganska sjukt ändå att den är till på det här, inget annat. Ja. Det här känns som att det här ska man använda lite bara just for the color. Förstår jag menar det här? Men hur fan har du fått i sådär jävla mycket? Vet du vad, jag tror det ska vara en 3 gin också. Så vi kör en, jag tog en 2 gin eller hur? Mm, mm. Kör en 3 där, bam. Okej. Okay. Den här kan vara svår, jag tror fan vi satsar på en 2 här eller? 2,5 kör jag. 2,5? Oh my god! Förlåt! Det var fan inte meningen, jag skämtade inte. Jag skämtade inte, det var inte meningen. Det var verkligen inte meningen. Säg inte till mig utan säg till kungen, alltså kungen som bestämmer. Ja, förlåt kungen. Har jag ingen blandare? Jo, jag har en precis här. Ja. Ah, okej, okay, Samuel, medan du blandar, tänkte jag ställa en fråga till dig. Yes, kör på. Hur tycker du att det har gått då? Det är ändå sista drinken. Jag tycker inte jag har varit överdrivet dåligt. Jag tycker bara att du har varit hård. Jävligt hård. Ja, exakt. Ah. Och det är så här med all rätt, fast du har varit lite overdrift. Förstår du vad jag menar? Lite overdrive. Och det kan vara lite så här tråkigt bara liksom. Helvete vad det som saknas. Nej, det har inte gått så bra för mig idag. Okej, okay, så det... du tycker jag har varit lite överdriven? Ja. Körde jag en 2 här eller en 3? Jag körde en 2,5. Jag tycker en 1. Så 3,5. Mm. 3,5 och sen smackar vi det där. Och sen får... Alltså vänta. Okej, nu är det upp till bevis här. Det är fan inte... Ja, det är lite skillnad, men det var inte... Okej, det var fan... Oh. Det var inte gott. Jag vet inte, alltså för nu drack jag din... Jag tycker att Negroni är sjukt gott. Det går om man vill att hälla i sodavatten också. Ja. För att blanda ut lite. Förståeligt. Det var jävligt starkt. Alltså du ska ju blanda 3 starka jävla skitgrejer med varandra. Med is. Ja, okej, berätta. Roasta mig. Det här är det du ger till konungen liksom. Ja. Ja. Det där är din... Ja, exakt. Det där är det du ger till konungen. Det där är jag till konungen. Jag måste ju smaka innan jag serverar till konungen så att han inte blir förgiftad på det här. Ja, exakt. Ja. Men det är bra att du... Nu är vi på banan. Så här Samuel, du var lite ohygienisk, måste jag säga. Ja. Du tappar is, tar det med händerna och smackar i där. Ja, nej, den där isen jag tappade, den la i där. Ja, sen låg du en i här. Nej, jo. Då ber jag om ursäkt för mitt beteende. Så du var lite ohygienisk där. Ja. Skicka i jiggen i den här. Ja, det var den slant liksom. Den slant och du isade inte ens den där. Fast jag har is i glas och vad fan spelar för roll? Ja, men den ska ju röras. Så du isar ju den här. Jag rörde ju. Ja. Ja, du pillar. Vad spelar för roll med jag med is eller inte? För att du lägger först is i den här och sen så häller du okej, mått då? Du var nästan perfekt. Åh! Woo! Du var nästan perfekt. Let's go. Så du får lite minus på själva uppförandet. Ja, men fuck det. Vi ses. Det gör vi.
Tja. Fan, hur läget? Det är bara bra. Ja, härligt. Okej, Cornelis, sista drinken nu. Vi ska en Negroni. Okej. Och nu vill jag att du tänker nu. Det är mycket som står på spel här. Ja, men det gör det ju. Vi säger att det är en full nattklubb, det är löningshelg. Det är löningshelg. Hela Swedish House Mafia-crewet kliver in här. Okej, du tänker så liksom. Ja, och beställer en Negroni. En Negroni. Och nu ska du smaka upp den. Ja, nice. Förlåt, jag är bara lite stressad. Jag investerar alla pengar jag har i food. Och det är fakturer till Das Anton och grejer, så det är kaos just nu. Men en Negroni till Swedish House Mafia-gänget, absolut. Det kan vi absolut lösa. Viktigast av allt, jag tänker att vi kör i lite isen här och förbereder. Mm. Sen så har vi kör lite mer så. Och sen så ett kallt glas jag alltid trevligt. Ja. Tänker jag. Så jag tänker att vi börjar med att köra ner det sådär. Låter det stå så. En Negroni. Mm, en väldigt... Din. Där är din, ja. Kan man få ta en taste eller? Det kan du. Jag har druckit den här ett par gånger faktiskt. Mm, det är gott. Första gången jag drack den så ville jag kräkas och hoppa ner från ett stup nästan. Men, vill du fortfarande göra det? Ja, det är fortfarande samma känsla just nu. Jag vet inte längre. Jag vågar liksom inte riktigt köra några speciella mått på den här. Så jag kommer bara köra... Vi kör bara. Mm, vad kör vi här då? En trea. En trea. En trea kör vi här. Kolla om jag får fråga så här. Det är ju sista drinken nu. Tyst. Jag håller på att kräkas nästan. Varför då? Alltså den här drinken är så fucking äcklig. Vad är det som sker? Alltså fy fan vad den här är äcklig alltså. Ja, men kolla. Vad säger du? Hur mycket låg den här? Nej, men jag sa ju det. Att vi kör jämna mått med alltihop här. Så vi, alltså jag kommer köra treor på allt. Hur tycker du har gått för de andra och vad? Men det är ju det här standard, alltså... Det som har varit genom de senaste avsnitten, eller genom alla avsnitt, att jag är bäst egentligen, tycker jag. Alltså jag tycker jag är absolut roligast av allihopa. Och kanske inte om jag sätter varje drink så har jag jävligt kul liksom. Ja, det kul så det är ju viktigast. Mm. Sen så är jag helt värdelös på att göra drinkar, det är en annan grej. Men jag känner så här att... fan, man känner sig ändå rik när man står här. Man mår ju fan som en gud ändå. Ja, vad tycker du om min insats då? Din? Ja, Samuel tycker att jag har varit lite för hård. No comment, bro. Liksom, känner jag. Ja. Det har du fan varit. Du är en jävel att servera drinkar till. Men jag är väl hård men rättvis skulle jag väl säga, eller? Ja. Ja. Fuck, nu slängde jag isen. Du har ju is i din. Kör lite så här. Så, ja. Jättefint. Så har vi skalet här som jag drog av. Kör lite så. Och så där. Där har du en fantastisk Negroni. Varsågod. Ja. Okej. Okay. Ja, vad tycker du? Eller vad är det som händer? Jag tackar för dig. Det är klart så liksom. Ja, men jag tackar för dig. Okej, okay. Jag tar den här. Tack så mycket. Limpan. Kasper. Trevligt, fan har du köpt en ny scarf? Ja, men det blev så här uppgraderat lite grann nu. Så nu, jag känner att efter det här så ska jag nog kliva på bord faktiskt. Ja, så det blir nog det ikväll tror jag. Vad är för märke på scarfen? Vänta fan, det är något så här Gucci Mucci någonting. Ja. Jag vet inte, det var första jag hittade här nere. Nu kommer en klassisk, något som jag tycker är väldigt gott. Mm. Du kommer få göra en Negroni. Det kan jag säga att jag är ganska stabil på den. Ja. Det är farsans favoritgrogg, så att, får vi se bara om jag har gjort den rätt till honom. Liksom. Han gillar en stark jävel. Men det är bara att köra igång. Får man ta ett litet smakprov. Jag gillar ju att använda mina sinnen innan. Ja. Mm. Jo, jag förstår ju att folk tycker om den, men jag är inte så jävla mycket för apelsin. Kyla glaset lite grann. Det jag vet med Negroni det är att det är exakt samma på alltihopa. Men jag är så jävla osäker på om det är fyra eller om det är... Se. Vet du vad, vi kör fan lite mitt emellan då. Kör en trea gin. Trea lite Martini Rosso. Oj, brunt och fint. En trea där. Och så till det som den är känd för liksom. Det är Camparin. Det är ju, luktar konung. Kör vi exakt samma där då. Så lika mycket av varje. Jag hoppas att det var rätt nu. Sen, den här ska jag ju röra om. Röra om i grytan så att säga. Jaha, vispar där då. Ja, men det är viktigt att smakerna blir blandade så att säga. Det ska ju vara en fin balans. Men Linus, tycker du är sista drinken nu? Mm-hmm. Hur tycker du det har gått? Jag känner att jag hade kunnat gjort mycket, mycket bättre. Mm. Jag känner att det är väldigt enkla grejer som jag har torskat lite på. Den första var helt katastrofal. Mm. Sen känner jag ändå att det blev typ rätt, men lite fel. Och det är så här små hjärnsläpp man gör. Det här med att inte använda strainen för isen. Ett halvt mått fel, två gånger i rad. Det är väl lite sådär kanske, men ja. Men jag tänker att vi tömmer ut det där. Så tar vi lite ny is. Den här jackan ska ju vara kyld. Sen så tar vi då den här då.
laststrainern. Så tar vi häller upp här. Jag måste säga, det är ganska jobbigt att stå och hälla så här långt ifrån baren. Mm. Och så till mitt favoritmoment här. Alltså, jag gillar verkligen inte den här. Varför har man inte bara en sån här man har hemma som man bara, hur fan var det du gjorde nu igen? Så gör vi samma sak där. Skvätt ner lite oljor. Rimma kanten. Vi kan köra en till bara för att få lite extra. Och så... Sådär då. Här Kasper, har du en Negroni? Let me know, what do you think? Det ska bli intressant. Mm. Han spottar inte ut den i alla fall, det vet jag är ett hyfsat tecken. Ja, men jag tackar för dig. Tack själv, chefen. Ska du med och borda sen eller efter det här? Ja, vilken tid? Jag tänkte typ 30-ish. Jag vet inte, det är redo nu men... Ja, men jag kliver in. Ja, du vet vad de säger, fint folk kommer alltid lite sen. Jag kommer alltid lite sen, ja, men jag kliver in. Kan då. Ja, men grym, vi ses sen då. Jag ska ut och snacka med assistenten här. Ja, kör. Hej, hej, hej. Whip it up. Jaha. Var ska vi börja? Vart ska vi börja med den här? Jag kan ta över det här snacket om du vill. Nej, jag mår fan inte bra till mig. Jag mår dåligt till mig. Varför då? Det där jävla nyllet. Jag vet inte fan vad det är. Det har nog någonting emot mig det jävla avsnitt. Jag har inte funnit en enda jävla runda. Alltså jag vet inte fan. Alltså, skoj. Du tror inte att det kan bero på att du bara är fruktansvärd? Nej, det tror jag inte. Jag har inget emot dig. Du har något tagg mot mig. Nej. Det är bara taggarna. Jag bara zoom. Ja. Jag kan säga såhär, ni alla gjorde det sjukt bra. Okej, vad bra grabbar! Jag bara hörde det, för det var nog första och sista gången. Du är medveten om det. Bra Samuel! Ja, ni alla gjorde det sjukt bra. Ja. Alltså, på riktigt, ni är så stolta över er själva tycker jag. Jävlar! Underbart boys! Jävlar! Ja. Jag tycker så här. Gin, det skulle vara 3 centiliter. Den här vermouthen skulle vara 3 centiliter. Och Camparin skulle vara 3 centiliter. Ah! Yes! Ja. Yes! Gjorde jag det? Du hade 3,5. Nej, inte halvan igen! Känner man av det? Känner man på riktigt av det? Det är ändå fel. Okej. Okay. Och sen så var det lite ohygieniskt och du gjorde lite fel i moment. Som att när du skulle röra så hade du ingen is i utan du bara skvalpade runt det. Och sen så spillde du massa is på brädan och tog det med handen och skickade det rakt. Nej, men säger det till dem! Ja, det är så du är lite fel moment. Så det kommer faktiskt bli en... Det går inte att säga vem som var bäst eftersom att ni båda gjorde det perfekt. Exakt likadant. Exakt likadant. Så det kommer bli delat. Delat poäng där. Delat poäng, men vad fan? Okej, Alltså, menar du på riktigt att jag inte har vunnit en enda runda? Ja, det är jag fullt seriös med. Samuel, inte så. Du kan inte vara ledsen, Samuel. Du var ledsen. Nej, men alltså, det är inte kul. Nej, det förstår jag också, Samuel. Men jag är inte taskig. Och jag är hård, men jag är rättvis. Ja, nej, men jag tycker det är jävligt... Fan, jag kommer hit. Det är liksom, jag var glad som fan att jag ens fick komma in. Ja, jag är sjukt glad att du är här. Ja, nej, det kändes inte som det i dörren. Men skitsamma. Och sen när man kommer... Du vet, först blir man lite halvt pissad på sig vid dörren. Man kommer in och bara, yes, vi löser det på något sätt. Mm. Och så blir det som att det bara fortsätter och bara, ha, ha, ha. Alltså, förstår du vad jag menar? Jag förstår. Du känner att du får en... Det känns som att när jag klev in i rummet, då hade du redan bestämt dig för att den här nissen, jag då, den här gången, han ska inte få ett enda poäng. Ja, men du känner lite att du får en gulstråle i ryggen. Ja, en gulstråle i ryggen. Ja. Så där, exakt så kände jag i isbaren, tror jag att det var. Men vet du vad skillnaden är? Nej. Att du förtjänar det. Ja. Ah. Okej, okay. Då är det vid den nivån. Ja. Okej, okay. Ta och spruta lite mer citron i munnen så kanske gästerna blir glada. De 5 drinkarna avklarade. Och nu så ska ju grabbarna få göra sin... Det är du alltid taggad på. Sin egna drink. Det här gillar du va? Det här gillar du va? Favoritmomentet. Ja, det tycker du om va? Det gillar du va? Okej! Nu är det vi som jobbar här. Det är vi som bestämmer här. Ut ur min bar, fattar du? Iväg med dig. Jävlar, nu ska vi göra drinken ifrån. All right allihopa. Då är det dags för min egna drink. Jag har bytt om lite grann, jag ska ju snart springa upp och borda med Kasper. Men jag tänkte liksom innan han går så ska han få en egen drink det här utav mig den här gången. Så nu ska det bli väldigt intressant. Jag kommer höfta lite grann, jag har inte riktigt tänkt ut någonting i huvudet. Jag har några grejer tänkt ut, men nu är ni i Limpans technobar. Så där sitter man. Vi börjar med ett sånt här litet glas. Ska vi låna... Åh jävlar. Ska vi låna Harry de Kräfta här? Fuck. Där kom det ut mycket juice. Underbart. Jag kan lika gärna slänga ner en liten stjärt där. Okej. Okay. Ungefär en 2 av kräft eller hummerstjärt, som vi kallar det. Jag tycker att det skulle nog mixas ganska bra med lite Campari. Kör en liten martini här också. Kör vi lite vaniljvodka. Bara en liten skvätt, för det är ganska gott. Då tar vi och skakar den här skapelsen.
Uff, det bara osar. Sådär, men vi är inte riktigt klara där. Det jag tänker är, för att få den här lite soda-streamade, nice viben, det ska bubbla i munnen av havets pärlor, så ska vi ta lite prosecco. Sådär. Och ingen drink är ju komplett utan en apelsinklyfta, tänker jag. Så sätter vi på den där. Och voilà, mina damer och herrar. Havets pärlor. Hej, fri förbannat. Ärligt talat, det är, som jag sa innan, det känns som att kasta någonting emot mig. Jag vet inte fan vad det är. Jag har ingenting att förlora. Jag känner lite den viben. Jag kan lika gärna vad fan som helst här nu. Jag skiter fullständigt i hur den här kommer smaka. Här är lite saft från förra drinken. Det är skitbra. Lite, det är så jävla mycket snack om att det ska vara fina grejer. Det ska vara dyrt. Vet du vad? Jag skiter i det. Jag köper ful vodka. Det blir skitbra. Där, vad snack om mått va, Kasper? Jag bryr mig fan inte om någon mått. Och sen, vad fan? Sockerlag. Den här mannen ska få en jävla sockerchock, det kan jag säga direkt. Sådär, jag hoppas det smakar. Sunny soda. Varför inte lite koffein? Sådär, ja. Lite apelsin. Det värsta nu är att den här kvonen kommer smaka gott. Men vad är det som folk har inte problem med? Den här jäveln. Den här är inte att leka med, det kan jag säga. Så den här ska få sig en riktig jävla stänkare. Den här var inte heller så trevlig, eller hur? Kör vi där. Och som grädde på moset då tänker jag att jag kör den här då. En tre litare helt enkelt. I plast och hela faderullan på den här rackan. Tänker jag att det här blir någonting, det här blir bra. Lite vodka där, lite sprit. Ska vi se, så där ja, någonting i den stilen. Ja, och blanda såklart. Så, sen behöver vi ett nice glas i där. Jag kommer nog köra ett sånt här. Där ställer vi den och nu kommer vi då hälla den här på det här sättet då helt enkelt. Så. Och sen för att det ska se liksom helt ok ut. Absolut, vi kan få lite isbitar. Det sjuka här är ju att den var inte så dålig. Jag trodde den skulle vara mycket sämre. Men mina damer och mina herrar, där har du min drink. Vad heter den? Sauron. Sauron. Du vet det här hålet. Allt den bara sugs in. Där har vi den. Välkommen damer och herrar. Tillbaka till mig och min fantastiska enskilda drink. Helt magiskt. Det är väldigt tråkigt att liksom, de tidigare deltagarna använde upp hela jävla köket precis. Men vet du vad? Jag kom på, de har inte använt den här fantastiska frukten. Det kommer vara mitt hemliga vapen. Jag hatar ju passionsfrukt egentligen. Så det här blir jävligt spännande. Men vi kör i lite is i en jävla shaker här. Kör vi i lite, fan i helvete. Vi kör i en lite av en fucking apelsin här. Kör vi. Kom igen nu, kringen. Lite som en exotisk fruktsallad nästan. Vad mer har vi? Vad mer för spännande har vi här? Har lite oliver här. Jag blir i en oliv lite så här. Så. Lite som en så här exotisk fruktsallad när man åker liksom ut till Kanarieöarna eller något sånt, tänker jag. Vi tänker ett glas där och sen så kommer vi till spriten. Vad vill jag ha? Man gillar Kasper. Jag tänker gin användes mycket idag. Kul, varför inte? Gin och oliver, apelsin och passionsfrukt. Helt fantastiskt. Men jag vill göra en liten så här typ nästan pornstar-grej. Så, det här går ju lite kaos som vanligt känner jag. Jag vet inte riktigt vad jag håller på med. Luktar vitt vin. Kalas. Vet du vad? Nu jävla Kasper. Jävla idiot. Nu fan. Skit ner dig. Nu orkar jag inte ens. Nu jävlar. Kallsup. Fruktsallad martini. Jag tycker nog nu. Där har vi den. Så kör vi så här. Där är den. Den här vill jag fan inte ha på skjortan alltså. Så. Alltså jag tror jag blir... Okej. Exakt. Det här luktar inte så illa. Hur kan vi rädda det? Vi tar lite det här av det fina, tänker jag. Ta lite så här. Dompish. Och sen så bara för att så vill jag att lilla Pelle eller vad fan det var, så vill jag bara doppa liksom själva klon där i. Så. Ja, vad ska man säga egentligen?
lite hummer och lite allt möjligt här. En liksom hummersallad, tänk att vi kallar den där. En hummersallad. Tack för mig, känner jag. Hoppas att Kasper njuter och att det blir gott i alla fall. Så, skål på er. Hej. Välkommen till baren. Tack så mycket. Vad vill du ha? Vad vill du dricka? Ja, men jag tänker att ni ska få göra något. Ja, tyst. Du får inte välja. De är färdiga här, så det är bara... Har du några ord? Nej, men du kommer inte få veta vem som gjort vilken här då, så att säga. Okay. Så det kommer med vara att du okay, smakar jag får, det fram. Jag får inte veta vem som... Men om jag frågar så här. Linus, din drink som du har gjort här, som jag inte vet. Ja. Vad är det den ska utstråla när jag dricker? Vad ska jag tänka på? Alltså det där är ju, jag tror att det är lite vad dina aromer avgör själv. Men jag skulle säga att det är en väldigt, en frisk drink. Ja. Någonting du sitter ute på en båt i solen och njuter lite. Ja. Så det är min i alla fall. Vad skulle du säga att din utstrålar? Ja, min utstrålar är liksom så här klassiska första klassresor till liksom Malaysia eller typ till Singapore och bara konferensmöten och allt möjligt. Så en väldigt fräsch och uppfriskande drink. Så här var det liksom, tänker jag. Samma. Ja, har du sett filmen Baksmällan? Ja. När du dricker den här, då kan det sluta som den kvällen, som man kan säga. Okej. Så det är lite hokus pokus där i. Ja. Men det är en schysst kombination som får det helt fucked up, va? Okej. Ja. Herregud. Så det du gör jag ska köra bil efter dig. Kör bil? Ja. Jag ska köra bil efter dig. Nej, det blir det inte. Vi ska till bordet. Vi ska till bordet. Ja, så det är Baksmällan är nog ganska bra för dig. Konceptet nu i alla fall. Du får välja vilken du vill. Du dricker den. Du betygsätter. Vad du tycker liksom. 1-10 eller? Ja, och så den som har fått högst får ett poäng liksom i slutet av alltihopa. Okej. Okay. Nu är det vi som är här och det är du som är där. Ja. Så nu lyssnar du så dricker du. Ja. Passar du? Om jag ska gissa, det här är Linus, Cornelius och Samuel. Drick. Okej, okay. Det är vad du gissar, men okej. Okay. Drick. Oh, det här är alltid så jävla jobbigt moment, alltså fan. Det känns som att Samuel har gjort något riktigt vidrigt bara för att jag har pissat på honom. 5 runder. Nej. Det här ser dock fräschast ut. Det är typ kampan. Vad är det för nutt? Är det nutt i? Nej, men vad är det för... Ja, det är någon jävla hinna här. Glömde han ta bort det eller? Fan! Vem är det som har massakrerat? Peter. Det är Peter Pan som ligger där. Ja. Han åkte på mig. Cornelius skulle göra en rolig grej, men han råkade tappa honom på golvet och han bröt en tass. Whatever, drick nu. Men det är någon vad är grejen? Alltså det är ju verkligen ingen... Jag satt där ute och så har jag bara... Och boom bara! Ja. Alltså det är bara... Det var Peter Pan som åkte i golvet. Drick nu för i helvete. Ja, det är den här nutthinnan som är lite läskig. Mm. Smakar mycket Campari. Mm. Mm. Oh, what the fuck? Vad fan är det som skvalpar där då? Tror du inte över det, gubben? Den här luktar jättekonstigt. Det här har ju varit Peter i. Ta en till klugg nu. Kom igen, kom igen. Bättre kan du där, kom igen. Vad betalar jag dig för? Kom igen nu. Kom igen då. Jag tror inte Peter var där och badade med sig. Vad är det för smuts här i? Det är någonting som skvalpar runt. Ja, men... Det smärt getagare. Jag ser ingenting. Nej, jag ser ingenting heller. Nej. Vad menar du? Är det pungkul det här eller vad är det? Mm, jo. Ja, den var så god. Sådär. Vad smakar då? Beskriv aromerna. Piss, jag kan inte... Alltså smakar piss. Ja. Okej. Okay. Det smakar piss. Jag har inte testat att dricka piss, så jag kan inte förstå. Mm. Du kan bara prata för dig själv där egentligen. Men I Bangkok 2013 där. Mm. Då var du 14 år gammal. Du drack piss där då. Ja. Vad hände egentligen? Jag kommer inte ihåg. Nej. Den här luktar typ apelsin. Mm. Nice va? En till klunk tar jag. Men okej. Okay. Den här var inte plåkig. Men de var inte dåliga va? Nej. Nej, den här var inte plåkig. Nej. Vad är du garvar över? Nej, jag har inte garvat någonting. Jag inte riktigt har du doppat ballen igen? Jag har inte det doppat. Det är en balle som har blivit doppad i den här drinken. Ja. Frågan är bara vilken balle och vilket glas. Mm. Ja, det är den här ballen. Nej. Nej, vi snackar människoballe här. Nej, nu tog jag lite. Okej, okay, det där. Så här ligger till. Rate dem. 1-10 nu. 1-10. Ja, den här smakade piss. Den får en 1. Den här får typ en 4. Och den här får en 6. Åh, jävlar! Okej. Okay. What the fuck? Trevligt. Nu minns inte jag riktigt här. Vem var vem? Jag vet att det där är Linus. Ja. Vilken är min? Det där var din. Nej, det där är din. Det där är Cornelius. Ja. Såklart att min smakar piss. Ovanligt. Okej, okay. Om jag ska börja med min då. Ja. Det var... Säg att den där är god. Är du dum i huvudet? Hur fan är det sjukaste jag har hört? Det var ju goda än den här. Va? Nej. Smakar den där? Den smakar piss. Det är min. Det där är min, det är Samuels.
Är du säker? 100%. 100%. Torres var ljusare. Min var ljusare. Jaha! Men då sen... va? Okej! Okay, vad nice! Men då fick jag mest poäng här då. Ja, då fick du mest poäng. Grattis! Yes! Grattis! Grattis! Kul! Cool. Vad vinner man då? Just det. Ja, men vem, okay. Vad har ni lagt i? Okej, vi börjar med min här då. Som jag kallar för havets pärlor. Okej. Okay. Lite det med båtviben. Det var lite... Det var Campari i den. Det var lite Martini i den här Rosso. Mm. Vaniljvodka, lite gin, prosecco och sen så pellestasta. Jag tog ut köttet där och skakade om lite mer. Bara för att få det här havets friska smak. Ja. Härligt. Hur går det där? Låter det någonting? Det är som en bombotrumma där. Ja, exakt. Ja, Cornelis. Ja, med min då. Efter de här grabbarna hade använt hela köket i princip så hade jag inte så mycket val än att gå efter de här delikata oliverna som vi hade tillgängligt. Och jag tänkte först att jag ville ha en så här slags fruktsallad, lite så här fräscht. Så jag började med apelsin, passionsfrukt. Sen så skulle jag ta i några oliver bara, men det... kom bara massa olivvatten. Så det var... hände en grej. Det hände en grej. Ibland sen så en bil, då kan också hända en grej. Det hände saker liksom hela tiden. Och sen så gick det bara ut för egentligen. Det var alla äckliga drinkar, eller alltså alla äckliga spritsorter här som jag bara körde i. Bara för att, bara för dig Kinga. Ska göra det bästa. Sen så doppade jag hela jävla Pelle i drinken också. Körde det jävla. Ja, just det. Det svettade lite på brännen också. Han som var med i leken. Han som var med. Och så hade jag lite dompa också. Bara för att du också ska ta del av det goda liksom. Ja, ja. Så här, jag tänkte... Det fina livet. Från en bättre till en annan liksom. Ja, och Samuel? Jag körde hela havets sormar, så att säga. Så jag använde ju typ hela bordet här. I princip, i den här drinken. Just jag pressade i den här jäveln också. Vad gjorde jag mer? Minns du, Linus? Ja, jo, men du hade ju faktiskt en annan, du hade ju lite olika typer av vodkor där i. Just det, gåsen fick du inte, men den är inte dyr för dig. Jag tog den här och den här jävligt fula jäveln. Just det, Nocco hade jag också. Sunny Soda. Ja. Sunny Soda, för lite koffein och du vet, den där kicken. Ja, men det är kul att gilla den. Du sa att du hade ett namn för det. Nu sa du att du hade ett storman, jag har för mig att du hade ett annat namn. Du hade ett annat namn som passade. Ja, såhär, just när det var väldigt mycket och liksom ja, allt bakade ner. Alltså själva namnet på alltså just den där drinken. Om du ska beställa den. Det är Sauron. Fattar du, för allt åker ner. Det är alltid en drink liksom. Allt bara flyger ner. Men det är inte Pelle. Pelle har inte varit med i leken. Nej. Så han gick ju för att göra den bästa. Men det var ju som sagt bonuspeng som skulle delas ut. Ja. Och då är det ju 3 bonuspeng. Oj, oj, oj. Oj, jäklar. Är det sant? Exakt. Och då är de poängen som går till Samuel. Yes, jag kommer inte sist. Men vi har ju dock... Jag var en person här som var lite sämre än alla andra. Och då är det du, Cornelius. Ja, men ja. Det är du som är sämst här. Ja, förvånad. Inte riktigt. Och så har vi dock en vinnare. Nu får du dock inte en hel hummer. Nej. Vad är det för jävla svart gegga här? Jag vet inte, men det bland... Pelle hade lite ont i tassat. Ja. Grattis. Tusen tack. Grattis, Linus. Tack som fan. Ska vi ta ett litet... Samuel, andra plats. Snyggt! Det där gillar jag. Kom igen nu, Cornelius. Ja, för fan. Ja, bra. Samuel, jag tänker du kan ta, du kommer andra plats och du kan få ta Prosecco. Lite billigt. Okej. Okay. Ja. Snyggt. Tack så fan. Skål. Lite nöjd. Fan, det är min. Fan, helvete. Skål. Cornelius, du får städa. Ja, men tack så jättemycket. Du. I dig. Ah, ja, men kul då. Det känns bra. Då är det du som tar bordet med mig och du betalar då. Ja, ah, vi ses där borta. Inga problem, ja, vi ses. Fan vad nice. Tack som fan för att ni har kollat hela vägen hit. Det här var drinkvideo, Slisk Editions, Stureplans Edition, Östermalm Edition. Ja. Spybar Edition. Vad man än vill kalla det. Ja, det finns mycket namn på det här alltså. Verkligen. Jag har haft jävligt kul då. Jag hoppas ni som har kollat också haft kul. Om vi alla... Får lägga ett ord var här, eller en mening var kanske. Ja. Du hade ingenting att säga. Ja, då börjar vi längst ner. Då börjar vi längst ner och så går vi framåt. Nej, men jag vill bara säga att tack för att ni har kollat. Skitkul att vara här och få göra de här drinkarna. Det är sjukt roligt varje gång. Och det blir alltid lite kaos och sådär. Men... alltid lika kul att vara med. Förlora varenda gång. Vad mer ska man säga liksom. Nej, men skitkul. Kasper, riktig legend bakom baren. Ja, faktiskt. Vad tycker du? Nej, men det är kul. Alltså, det är alltid kul att... göra sådana här koncept. Mm. Så tack för att ni gillar de här koncepten. Mm. Det är kul som fan, men kan vi köra lite lättare drinkar nästa gång? Ja, snälla. Ja, men jag tänker att vi ska göra någon kindergarten edition för att vi kan klara av. Aha, det gillar jag. Jag vill tacka Spybar och tack till Joel Ige för att vi ansatte in oss här och fick stöka runt här med humrar och
och Dompa och allt möjligt här egentligen. Hela faderullan helt enkelt. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Om ni vill ha en till drinkvideo, skriv jättegärna ett tema vi borde köra nästa gång. Vi läser alla kommentarer down below helt enkelt. Och ja, det är inte mer än så. Nej. Tack och hej. Tack och hej.